Hej och varmt välkomna hit till Sverige live här på Vision Sverige. Hörrni, vi har en underbar vecka framför oss. Vi kommer sända Sverige live varenda dag, hela vägen fram till fredag. 3 timmar här från klockan 7 till klockan 10 varje kväll. Idag kommer vi lägga ner mycket tid i bön. Jag tror att Gud har väldigt mycket framför oss. Så att bara du som är på Facebook just nu, skriv in alla dina böneämnen där. Så kommer vi be för dig under programmets gång. Jag tror på mirakel, jag tror på helande. Jag tror också att Gud kommer komma med sin närvaro väldigt starkt. Och jag tänker framförallt be om det. För det är jag väldigt hungrig efter ikväll. Jag vill bara få sitta vid Herrens fötter och vi bara ber att han ska komma och vara med oss idag. Så varmt välkommen hit verkligen. Jag har med mig 2 underbara killar, du har säkert sett dem förut. Robin Oskarsson och Mikael Wernberg. Så vi kommer sitta tillsammans och gräva lite grann i ordet. Kommer ta om Herrens härlighet och vi kommer också be för dig. Så du kan, är på Facebook, kan du skriva in där. Ha kommentarerna, bara skriva in dina böneämnen som vanligt i kommentarsfältet så ser vi det. Även om du har frågor kan du skriva in frågor där. Annars så kan du ringa in på telefon. Vi har telefonvakt som sitter och väntar på att du ringer in ikväll. Då ringer du in till 08 677 7676. Alltså 08 677 7676 och där har vi en telefonvakt som vill ta emot ditt samtal, be för dig och också skicka dina bönämnen hit in till studion. Du kan också, här är det en värld av möjligheter hörru, du kan smsa in dina bönämnen också. Då skriver du in till 72721 på telefonen, sms till det telefonnumret. Så skriver du först bön och sen skriver du ditt bönämne efter det. Och hörru, vi har 70 personer som står som partners med oss här på Vision Sverige. Vi är tacksamma för allting som kom in för 2 veckor sedan. Och vi har en kampanj här nu i mars månad. Vi brukar inte tala om pengar och vi vill helst inte göra det. Och vi gör inte det utifrån behov heller, utan vi gör det utifrån en längtan. Att vi inte bara så här att vi behöver partners, men vi vill väldigt gärna att du står med oss, tillsammans med oss. Vi vill jättegärna bygga en familj av partners. En Vision Sverige-familj som är mer än bara de som syns här i tv-rutan och står bakom kamerorna. Att du också står med oss. Att vi får connecta med dig, koppla med dig. Be för dig på ett mer närmare sätt. Att vi får vara en visionfamilj här i Sverige som står tillsammans för att sprida ut evangelium om Jesus Kristus till det här landet, Svea land, Sverige. Sverige, jag säger som alla andra säger i det här landet i kyrkan, att Sverige är ett Kristusland och skall så förbli. Gud har en plan. Han har sänt in många underbara arméer i Guds rike. Det är väldigt mycket som händer. Och bland dem som står vi där. Och vi vill, som i Joels bok, vet du, där står att man, varje soldat sprang rakt fram sin banade väg. Och vi springer för målet. Men vi gör inte det ensamma. Vi är inga ensamma varje. Men vi går med Jesus. Och vi vill gå med dig. Och vi går med många kyrkor och andra samarbetspartner som står tillsammans med oss. Där de får hjälpa oss och vi får hjälpa dem. Vi ger varandra av det som vi har i våra händer. Det som Gud har lagt ner som gåva hos oss. Och som, ja, det är så vi gör i Kristi kropp, eller hur? Och så är vi en kropp som förhärligar Jesus. En brud som lovsjunger hans namn. Och där står vi. Det vill vi göra, det vill vi fortsätta med. Och jag vill be dig om att bli partner tillsammans med oss. Bara stå med oss i den här kanalen. Och välsigna oss. Och så får vi också vara till välsignelse för dig. Idag har vi 70 partners som står med oss. Och det är inte så jättemycket. Men de som vi har är vi så otroligt tacksamma för. Och till dig som är en partner. Vi bara rikta mig till dig just nu. På en gång här och säga tack verkligen. Jag har varit i kontakt med en del av er. Andra känner jag inte. Men
Jag älskar er, vi älskar er och vi är så tacksamma och vi tar ingenting för givet verkligen. Men det som vi ber om och det som vi kommer jobba med de här 2 veckorna som kommer. Vi kommer sända Sverige live måndag till fredag 7 till 9 till 10 varje kväll de här 2 veckorna. Så står vi i bön för så här. Kan vi få 100 nya partners? Kan vi gå från 70 till 170? Vad tror du? Är det möjligt? Om ni kollar på Sverige, om ni kollar på Kristi kropp i vårt land, om ni kollar på alla missionsbehov av allt som Gud gör i landet, hur han väcker invandrare, kristna, muslimer som blir frälsta, som folk som behöver undervisning, alfakurser, allt som Gud gör, alla vittnesbörd som händer. Och om du ser skörden framför dig, dessa 10 miljoner svenskar, och det är jättemånga, men vet du, alla de behöver Jesus. Det kvittar hur många eller hur få det är. Det är fortfarande så att 100% av befolkningen behöver Jesus. Det säger i alla fall min bibel. Alla har syndat, gått miste om rättfärdigheten från Gud. Vi får tillbaka den, eller inte tillbaka, men vi får den genom lammet. Genom blod som rann på Golgata kors. Och det behöver få komma människor till del. Och det brinner vi för verkligen. Vi vill se det. Och jag vill fråga dig. Vill du stå med oss som partner? Också ställa frågan egentligen. Tror du att det är möjligt? Finns det en Kristi kropp i vårt land som kan stå med och resa upp en armé? Jag tror det. Utan att vi bor många i Sverige. Det är inte svårt. Det är inte omöjligt. Och därför, beroende på, dels på vad Gud har kallat till och vad jag tror vad som Gud kan göra i det här landet, så står vi tillsammans här i tro för 100 nya partners. Jag vill uppmuntra dig, om du är en av dem som inte är det ännu och känner att du vill vara med, och det är dels att du står med oss i bön, men också att du finns med oss ekonomiskt, med en gåva kanske 50 kronor eller 100-150. En del ger 200 varje månad, men vissa ger faktiskt 500 kronor varje månad. Men det är någonting som är upp till dig, mellan dig och Jesus. Det som du kan ge, det som du vill ge, det som du blir glad av att ge. Men vill du vara en partner med en valfri gåva varje månad? Jag tror på 100 nya partners de här 2 veckorna som kommer. Så det har vi också bön för. Veckan, de här 2 veckorna. Men hörni, vi ska gå in i lovsång nu, början av kvällen. Vi kommer be för dig, vi kommer gräva i ordet och jag vet att Mikael och Robin har mycket att dela. Så varmt välkommen hit och nu ska vi ha en underbar kväll tillsammans. Halleluja, hörru min vän, jag vill bara dela några korta ord från dig ur skriften, ur Guds ord som vi alltid gör i början, och det är bara så fantastiskt. Jag vill bara dela några ord som jag har haft uppe. Tugga lite grann på, funderat. Och ska bara lägga bort de där sakerna. Hur ofta läser du krönikeboken? Det händer inte så ofta, eller hur? Ja, det borde göra det. Men det är så bra böcker det här. Men så jag har läst det här bara nyligen här. Och plöjt igenom. Jag älskar de här texterna. Det är så fantastiskt att läsa om vad Gud har gjort i historien. Han har gjort i sitt folk som du och jag är inympade i som kristna. Vi är del av detta. Det finns så många principer som ändå vi kan se. Vi kan se Guds karaktär. Vad han längtar efter. Och det gamla förbundet var ju väldigt statiskt, fast, och det står, Paulus skriver att bokstaven dödar men anden ger liv, och det var mycket som inte fungerade, men det var det som de hade, det var det som Gud hade för det här förbundet, för att peka på behovet av Jesus och också peka på den härlighet som kommer, som du och jag får ta del av i Jesus. Så det är så underbart att läsa. Och finns också många grejer som speglar himlen. Mycket som Gud gör i ditt och mitt liv. Man läser till exempel, när man läser om templet. Och hur det invigs och alla saker som finns i templet. Har du läst det någon gång? För att det är ändå så att Bibeln talar flera gånger om hur du och jag är den heliga andes tempel här. Vår kropp är Guds tempel. Och
Står till exempel bara i första Korintierbrevet 3, tror jag det är här, va? Nu hittar jag inte det här bara för det. Men hur vi är ett tempel för Gud, va? Vi är Guds byggnad, vi är Guds medarbetare, vi är Guds åker. Och han bor i oss, va? Det är så fantastiskt. Jesus älskar oss. Han vill ha sin boning i oss och hos oss. Och att då läsa om templet i det gamla förbundet, i gamla testamentet, och hur det var upprätt, hur det var inrätt och vad Gud gjorde där, hur han ville vara där och sådär. Det är bara så starkt. Att läsa om hur prästerna inte kunde gå in i det allra heligaste för att det var för heligt. Nu har Herren sin boning i oss. Det är så starkt, alltså. Och så hade jag haft det här bibelordet öppet, va? Och innan jag läser det så vill jag bara säga att jag hade haft det uppe i 3-4 dagar. Och sen igår i söndags så skulle vi ha gudstjänst i kyrkan som finns med i där. Och så stod vi och ber innanför gudstjänsten. Och så frågade en i vårt gäng, så är det någon som har en tilltal inför den här söndagen? Så är det en av våra bedjare som säger, jag har haft det här bibelordet. Alla krönikeboken. Och jag bara, wow, krönikeboken. Jag har läst den nyligen, jag är där, det är så bra. Kapitel 7, om bara tänka, ja men vänta nu. Jag har nog läst nyligen, kapitel 7. Det är typ där jag börjar fundera på. Ja men jag är ganska nära där själv liksom, vad intressant. Och sen så är det vers 1-3. Och det är exakt det som jag har haft öppet. Hon har fått samma bibelord. Och jag tror att det här är inte bara för vår församling, men det är någonting som Gud vill göra nu. Och också bara dela det. Det här är så häftigt. Här är templet precis invigt. Första templet. Först hade man ett tält, vet du, ett par hundra år, va? Tabernaklet som Moses byggde, där Guds härlighet bodde. Och sen så ville David, kung David, bygga ett tempel. Man fick inte, han hade för mycket blod på sina händer. Och säger Gud att det här är en god tanke. Men förresten, hör du David, vad ska jag bo i tempel för? Jag ska på hela världen. Har jag någonsin behövt ett hus? Men du ska ändå få ett hus. Men det är principerna. Du bygger inte ett hus till mig. Jag har gett dig hela världen som jag har byggt. Men jag vill ändå bo mitt ibland er, säger Herren. Så att vi ska bygga ett hus. Men inte du. Men din son Salomo. Och så blir det så. Och så bygger de templet. Och så samlas de där. Allt blir klart. De samlas. De offrar. Alla människor där. Alla präster är där. Leviterna lovsjunger. Och så vidare. Och sen så talar Salomo. Berättar vad som har hänt och hur Gud har talat. Sen så börjar han be. Och står det så här i kapitel 7, vers 1. När Salomo hade slutat sin bön, så kom eld ner från himlen och förtärde brännoffret och slaktoffren. Det är inte bara här. De har offer uppe, va? Och allt annat så brukar man liksom offra. Man tänder eld på det och fixar det. Men nu kommer eld, padang, från himlen. Här är i princip allt som vi offrar till Gud. Han sätter det i eld själv. Eld faller alltid på offer. När vi lägger ner våra liv för honom, så kommer han med eld. När vi ger någonting som kanske var tungt, som vi har hållit fast vid, kanske någonting som är ett sår i våra liv. När vi ger till Herren, då kommer han med eld och förtär det. Det blir ett offer till honom. Man kommer också med eld som är Herrens eld, andens eld, som är liv för våra liv. När vi offrar till honom, han svarar alltid med eld. Så här kommer det eld från himlen och står det, Herrens härlighet uppfyllde huset. Visst, Gud bodde ju där, han hade var där, va? Men så bara kommer Herrens härlighet och uppfyller huset. Så står det, prästerna kunde inte gå in i Herrens hus, templet alltså, eftersom att Herrens härlighet uppfyllde Herrens hus. Det var så starkt att de inte kunde gå in. Tänk. Och jag bara längtar efter det. Att vi får se det ännu mer i våra kyrkor. Hur Gud kommer så starkt att vi inte kan röra oss. Att vi knappt kan gå in, för att han bara, du vet, Gud är överallt, va. Hans ande,
hans öga överför jorden. Men på något sätt ändå är det så att Gud kan koncentrera sin närvaro. Att han kan göra sin närvaro mer kompakt. Att han kan ställa sig mitt ibland oss. Att även om Gud är alltid här, att han kan göra så att vi måste säga så här: wow, Gud är sannerligen här. Att våra liv, våra hem, mitt hem, ditt hem, våra församlingar får bli en plats där Guds ande bara säger: ta av dig skorna, för det här är helig mark. Jag längtar efter att få se det. Det går. Det gick i gamla förbundet, det går idag. Det här är vad Gud vill för våra liv. Att han får slå ner med sin härlighet så att prästerna inte ens kunde gå in i templet. Det här är också en bild för vad Gud gör i ditt liv. Nu bor han i oss, nu finns han här. Men här hände någonting. Att Gud bara tog över. Han bara steg ner på ett sånt starkt sätt att prästerna inte ens kunde gå in. För Herrens härlighet uppfyllde huset. Tänk att ditt och mitt liv får bli så. Att Herrens härlighet bor här. Inte bara lite grann. Men som det står i psalm 23. Att du låter min bägare flöda över. I Bibel 2000, som är annars en väldigt bra översättning på många sätt. När jag har jobbat med grekiskan och översatt själv som student, så märker man att det är inte så illa. Det är svårt att översätta. Men det finns en del saker som inte är så bra i Bibel 2000. Och här är en sak. För de skriver: du fyller min bägare till bredden. Alltså hit upp, men sen inte mer. Men Gud, han gör inte så. Du vet när man har en kaffekopp, va? Man säger: ja, bara lite grann. Åh, tack, när någon häller på, va? Eller hur? Du har hört det förut, kanske har sagt det själv. Ja, lite grann. Tack, inte mer kaffe än så. Gud gör inte så. Han fyller upp hälften. Han fyller tills den når så här, så att det liksom, du vet, har du sett ytspänningen på ett glas, va? När det börjar precis bli en så här boll över alltihopa. Han fyller så. Och säger man: oj, tack, och det rinner över. Då kommer Gud och häller så att det rinner över. Och han häller, och han häller, och han häller. Det vill Gud göra i ditt liv. Det är vem han är. Det är hans karaktär. Det är vad han älskar att göra. Det är vad han längtar efter att få göra i ditt liv. Vill du ta emot? Vill du ta emot hans liv? Han har en evigt outsinande källa av liv, av flöde, helig andes kraft. Och vi läser det här igen. Här händer gamla förbundet. Det är en svag bild av vad du och jag har i det nya förbundet. När Salomo hade slutat sin bön så kom eld ner från himlen och förtärde brännoffret och slaktoffren. Och Herrens härlighet uppfyllde huset. Prästerna kunde inte gå in i Herrens hus eftersom Herrens härlighet uppfyllde Herrens hus. Jag längtar att se det i mitt liv, i min lägenhet, i mitt hem, i min församling som jag finns med i din församling, i vår stad, i vårt land. Gud kan komma och slå ner med sin härlighet idag och förvandla våra liv. Amen. Gud välsigne dig. Jonathan Svensson här ifrån Love Revival Live-studion. Vi sänder ju live varje söndag klockan 21.00 här på TV Vision Sverige oftast, men framförallt alltid på Love Revival TV Facebook. Och det kommer in massa vittnesbörd. Jag vill dela ett vittnesbörd från en av de här sändningarna. Det är mängder med vittnesbörd, jag vågar säga det. Från det lilla till det stora. Här har vi ett stort mirakel som skedde en kvinna för ett tag sedan. Och hon skriver till mig så här, nästan direkt efter. Men sen har vi lite mer korrespondens, så jag ska komma in på det. Hon skriver så här: hej, min mamma berättade att du bad för mitt diskbrock och min värk. När jag går in och lyssnar på din live så börjar jag gråta och känner värme genom min kropp. Och smärtan försvann. Och jag kunde röra mig igen utan smärta. Och jag kunde gå rakt. Kunde knappt lyfta högerbenet på grund av smärta i ryggen. Och gråtit mig igenom dagen. För vet inte vad jag ska göra. Och nu är det borta. Tack Jesus. Och så fyra
lila hjärtan på det. Om inte det var nog att det låter helt fantastiskt det Gud gjorde för kvinnan, så ställer jag lite följdfrågor och så får jag svaret att hon har lidit av en förlossningsskada. Hon har alltså haft förskjutningar i diskbrocket. Förskjutningar och diskbrock i ländryggen. Och hon har haft detta i ungefär 2 års tid. Och läkarna sa att du kommer få leva med den här smärtan resten av ditt liv. Men så rörde Gud vid henne en livesändning här på TV Vision Sverige. Och så blev hon helad i sin kropp. Du kanske sitter och lider av någon liknande sak i din ländrygg, i din rygg just nu. Jag känner Guds kraft. Bara jag vittnar om vad Jesus har gjort för någon annan, så känner jag Guds kraft. Ta emot Guds kraft just nu. I Jesu namn. Och glöm inte att titta på våra livesändningar 21.00. Oftast på TV Vision Sverige, men alltid på Love Revival TV Facebook. Gud välsigne dig. Jag är tillbaka här i studion och hörni, jag har med mig nu Robin Oskarsson och Mikael Wernberg. Varmt välkomna hit, välkomna tillbaka. Tack så mycket. Kul att vara tillbaka. Här, har du varit i den nya studion? Det är nya bakgrunder. Ja, Vi har gjort om, det är samma studio, men vi har gjort om den. Så det är en ny studio, men det är samma studio. Ja. Ja, men det är väldigt, väldigt snyggt. Ja, men Gud är god. Ja, verkligen. Halleluja. Är det bra med er? Det är väldigt, väldigt bra faktiskt. Härligt. Det är väldigt bra. Härligt. Det är från Uppsala. Ja, det var ju synd. Man trodde ju att våren kom här, men skenet bedrar. Skenet bedrar. Jag såg en sån här meme på Facebook. Ja. Så att, vet du, den här Sagan om ringen? Ja. What about second breakfast? Yes, we had one. Som så här, exactly. Yes, we had winter. What about second winter? Ja, men tack så mycket. Ja, Jesus. Det går från härlighet till härlighet. Men det är fortfarande bara början av mars. Det är bara mars. Det ska vara snö och kallt. Be om global uppvärmning. Nej, jag ska bara, förlåt. Nej, då, det vore... Nej. Ska vi ta hand om vår skapelse? Ja, det är så. Så är det. Det var... Vi ska förvalta jorden. Mm. Det har vi fått som uppdrag. Det är vårt första uppdrag. Mm. Förvalta skapelsen. Så sant. Wow. Men hörni, ni har varit här förut. Ja. Och det har alltid blivit kaos på ett underbart sätt. Gud kommer så starkt. Ja. Både före sändningen, under sändningen, efter sändningen. Ja. Men det... Vi tror om det ikväll igen. Men det är det som brukar hända, har jag ändå börjat märkt, när han frågar ju, vill ni vara med mig? Yes. Det är inte alltid han får tillåtelsen, för vi är så uppe av våra egna tankar i våra egna sinnen liksom, men det är när vi bara, ja, här jag vill snacka med dig, så, typ så, alltså jag går igenom Moseböckerna nu. Yes. Och jag ser så tydligt, alltså antingen är Gud densamma som han var då, vilket jag tror att faktiskt är just nu också. Mm. Och då är det så här, okej, Gud, jag vill snacka med dig nu. Det är basically det han säger. Yeah. Och Gud bara fyller tabernaklet liksom. Och jag tror att det finns en sån enkelhet i det. Att bara, jag menar, det är inte så svårt egentligen. Man komplicerar det så mycket, men jag vill bara snacka med dig just nu. Och jag vet att du är här just nu. Mm. Så prata med mig, jag pratar med dig, så får du svara. Så det är väl den enkla uppenbarelsen som gör att han får utrymme helt enkelt. Och jag bara älskar också hur det står om Abraham, att han var en vän till Gud. Ja. Exakt. Det är mäktigt. Mm. Mm. Och jag menar, de här berättelserna står ju här av en anledning. Det är inte så här... Det är inte bara så här wannabe fanbase, utan liksom det här har han för folket. Ja. Och det är möjligt för den som tror också. Yes. Jag menar, det står att Mose också kände här en ansikte till ansikte. Beroende på exakt vad det betyder. Men att det står att att det var en sådan intim relation, en sådan nära relation. Vilket betyder att det är möjligt för dig och mig också. Att vi kan se att jag kan vara så nära Herren. Att vi kan få en sådan gemenskap. Att ingenting annat betyder än hans närvaro. Att det här är hans närvaro och allt annat kommer sekundärt. Att mitt perspektiv förflyttas från ett jordiskt perspektiv till timmens perspektiv. Att jag ser honom och jag ser, när jag kollar på honom så ser jag hans härlighet ur en stråle. Jag ser det i min ande. Mm. Hur kan jag inte förklara? Men det sker. Men det sker. Ja, det sker.
Och det perspektivet, när du tillåter Herren att för vi är så inställda på att vi ska ha det på vårat sätt. Att jag vill att Herren ska tala på det sättet jag vill att han ska tala på. Men är han Gud, så är han Gud. Mm. Och det är viktigt att se att han det står själv liksom att, jag menar, helige ande som vi har fått. Att han som vet faderns hjärta, han som vet all, jag menar, bredden, höjden, längden, bredden, höjden, djupet, han vet allt liksom. Han har flyttat in i våra hjärtan till för att uppenbara Herrens hemligheter. Tillåter vi det att ske? Vet du vad? Då sker det. Mm. Tid med honom. Mm. Vad tycker du? Okay. Jag brukar tänka så här att jag hörde en predikan från Suzette Hattings. Ja. Där hon talade om närvaron, Guds härlighet och hur vi borde arbeta i bönelivet. Och att vi så ofta går till Gud med våran checklista. Liksom. Det här behöver jag nu. Hjälp mig med ekonomin. Hjälp mig med fräls min familj. Eller vad det än är. Mm. Så lyfter vi alltid upp någonting till Gud och säger, ryck in här. Gör det här. Men vi fattar inte vikten av hans härlighet och hans närvaro. Mm. Och det som Robin säger, när vi förstår det här, att Gud vill vara med oss. Yes. Mm. När vi fattar det, vi har ju hur många löften på det som helst i Bibeln. Om vi bara sätter våran tro till det och förstår att det här är verkligt och vi kan kliva in i det nu. Amen. Vi kan gå inför Gud och säga, kom Herre, kom heligen. Jag brukar göra så här, de månaderna som jag har längre tid på mig och kunna bara vara med Gud, så brukar jag dra ut min köksstol. Och så sätter jag mig i den andra stolen. Och där sitter jag sen. Yes. Och så sitter jag med Bibeln öppen. Och så sitter jag och umgås med helige ande som sitter mitt emot mig. Ja, men och sätta den tron i en praktisk funktion. Yes. Agera praktiskt. Det hjälper mig i alla fall. Det är kanske någonting ni kan göra hemma också. Men att förstå det här. Den här vikten av att kliva in i Guds närvaro. Bara för Guds närvaro. Bara för att vara med Gud. För när du är i hans närvaro. Då kan du hämta med den ut när du möter problemen. Jag älskar bönesvar. Jag älskar att få genombrott och alla sådana saker. Men jag älskar honom ännu mer. Ja. Exakt. Och vi måste få in det i våra liv ännu mer. När vi ber om bönesvar och sådana saker. Jag vill se det och se det och se det. Och Gud hjälper mig det här. Hjälper mig det. Och så bara be folk. Men du kan be för mig för det här. Be för mig för det här. Och vi kan gå till honom själv också. Alltså vi ska be för varandra. Mm. Det är bibliskt. Mm. Men någonstans är jag beroende av andra människor att de ska be för mig. Men jag är beroende av att få gå till fadern själv. Kan jag det? Ja. Mm. Jag kan det. Mm. Jag bör det. Yes. Jag borde göra det. Jag ska det. Mm. Och det är inte, så det är ingen kravlista. Det är inte massa måsten. Det är inte jobbigt. Mm. Det är underbart. Yes. Sen kommer allt annat som en frukt också av det. Som är så mycket djupare rotad och grundad också i mitt liv. Exactly. För att jag känner honom som är givaren som har gett mig allting i mitt liv. Mm. Mm. Och hur fantastiskt är det inte då att du behöver inte resa till en annan kontinent eller du behöver inte resa flera hundra mil för att komma till en person som predikar ett visst budskap utan du vet att helige ande är här för mig. Mm. Gud är här för mig. Jag menar jag är helt övertygad om att han är här just nu. Säger saker, ger in tankar liksom som, så för att vi att tala ut liksom, för han använder oss som redskap men det är också så otroligt att se att när perspektivet skiftar från att jag längtar efter att vara med honom till att jag vet att han är här jag vet att han är här just nu. Och det kan du där hemma också veta att han knackar på din dörr. Han kan, får jag komma in? Och du kan säga, ja men nej jag vill inte, eller jag vill att det ska vara på mitt specifika sätt. Eller så kan du låta honom komma in i ditt vardagsrum eller vart du än nu sitter. Och låta du bara få ha gemenskap med honom. Yes. Och du kan bara sitta där och vänta på honom. Mm. Han är redo liksom att serva dig. Halleluja. Och ha gemenskap med dig. Du är så god. Det tror jag. Hörni, ska vi höra på Marcus Strömberg precis här? Ja. Alldeles nu. Så hörni, vi ska höra på Marcus Strömberg som kommer undervisa om ekonomi, tror jag. Och jag kan bara säga kort att vi har fått in många bönen redan. Vi har fått in på sms också flera under helgen. Så här kommer det in på den här saken. Så får jag in dina sms. Så vill du ha förbön så skicka in här. Vi ska be för det som har kommit in. Vi ska be för det som kommer in, eller hur hörni? Amen. Och även här på
Facebook. För dig som är där, så se allting som skrivs här. Vi ska be för Mats och din flickvän Karina. Vi ska be för Marianne. Vi ska be för Mirjami. Och vi ska be för Marta och Marita. Så att det har kommit till många bönämnen här. Och jag ser ni som skriver här på Facebook. Wow, kolla här. Mats skriver: ni bad för mig för några veckor sedan och Jesus har helat mig. Jag mår så mycket bättre. Wow. Halleluja, Mats. Wow. Det är så bra. Tack, tack Jesus. Jesus. Du, Mats, som skrev här: vad var det du bad för då? Vad var det du hade ont i? Det vill jag se. Mm. Skriv till oss. Men tack. Tack, wow. Gud, han blir helad. Yes. Och också vara... bara dela här medans vi... som uppmuntran. Jag... vad heter det, satt här, vi fick ett vittnesbörd för några veckor sedan där de berättade att det var en som hade skickat en länk på det här programmet, måste ha varit på Facebook antar jag, till sin väninna. Den här väninnan är muslim. Jag sitter och kollar här och så får jag det är jag som sitter där då, och så får jag ett kunskapsord och bara delar ut det, ber för det. Och det är till henne, den här muslimen, som fått länken från sin väninna och hon blir helad på en gång. Yes. Wow. Halleluja. Yes. Så vi ska be. Vi ska be amen. För dig ikväll. Amen. Så var med på det. Men innan vi tar en paus vill jag också bara säga här att vi har 2 veckor här. Där vi står i bön för fler partners. Vi tror på att fler människor som tittar vill vara partners och stå med oss och stötta det här arbetet. Vi har 70 personer som är partners just nu. Och en del ger en 100-lapp och några ger fler. Men du kan vara partner och ge mindre om du vill. Ge bara en 20 eller 50 kronor eller 75 kronor. Eller 150 eller det som du känner att du vill ge. Men frågan, vill du vara partner med oss? Tycker du om de här programmen? Vill du se mer av det? Vill du stötta oss och se ännu mer så att vi kan nå ännu längre ut? Idag så når vi mellan 10 000 och 50 000 varje vecka på Facebook. Idag så når vi till över 1,4 miljoner hushåll genom Viasat och Kanal Digital på TV, satellit-TV. Människor som kan se vår kanal och få bli berörda, kan få bli frälsta och helade. Upprättar igenom den kanalen. Vi är en kanal som brinner för frälsning, brinner för helande, att hjälpa fattiga, att nå ut till invandrare här i Sverige och att stötta Israel. Det är det som vi brinner för. Så vill du sända in en gåva, vill du bli en partner, och som sagt, vi vill jättegärna också ha, om du vill ge en engångsgåva, så är du så välkommen och det är frivilligt, men tack för din gåva. Men vi har 70 partners idag och vi står i tro för att vi ska få in 100 partners den här månaden. Och det är några stycken idag också, så jag vill bara sträcka mig ut till dig. Vill du bli en partner, vill du stå med och stötta det här, så är du så välkommen. Och vi behöver din hjälp, och inte bara behöver, vi vill ha din hjälp. Vi vill stå tillsammans med dig och du kan få vara med i och så in för en skörd i Sverige. Amen. Så stort tack för din gåva också, du som är med. Och ger och stöttar och bär. Vi ska höra på Marco nu. Och sen kommer vi tillbaka här. Och då ska vi be. Vi kommer be för allting som kommer in ikväll. Så häng kvar och se på det här just nu. Jag skulle vilja tala idag lite om den troendes livsstil. Och det handlar om givande. Bibeln säger att givande, det är livets högsta syfte. I Apostlagärningarna 20:35. Citera Paulus Jesus, vi ser inte någonstans i evangeliet, men Paulus säger så här att Jesus sa: det är saligare att giva än att taga. Och givandet är högst syfte man kan ha i livet. Det är ett sanna tecknet på att Guds kärlek är verksam i ditt liv. När vi ger, då ikläder vi oss Kristi egen karaktär. För han gav sitt liv på korset. Han bevisar en obegränsad kärlek till oss. När han dog på korset, säger Romarbrevet 5:8. När vi läser berättelsen om 4 evangelierna så ser vi att Jesus ständigt visar en kärlek till en värld full av lidande och mörker. Genom att ge sig själv och möta varje behov.
vare sig det var fysiskt eller andligt sett. Gud själv, han är den största givaren av alla. Och han gav den största gåvan som kunde ges när han gav sin enfödde son till oss. Gud vill alltid ge, medan människor oftast vill ha. För givande, det är alltid Guds väg. Och vi är kallade att vara lik vår himmelske far. Det kanske inte alltid kommer lätt. Det kanske inte alltid känns naturligt att ge. Men det är alltid mer välsignat att ge. När vi ger så visar välsignelsen på tre olika sätt. För det första, vad som händer i oss när vi ger. Vi upplever en tillfredsställelse. Vi känner frid och glädje i vårt hjärta varje gång vi ger och möter ett behov. Och samtidigt när vi gör det så växer Kristi karaktär inom oss. Det andra som givandet gör, det är att det sätter igång de gudomliga lagarna av sådd och skörd. När vi ger så kommer välsignelsen tillbaka till oss. Att välsigna andra kommer att välsigna dig. Och det tredje sättet som givandet är en välsignelse på, det är att ditt givande gör en skillnad. Det är givandets sanna mål. Att förändra världen runt omkring dig. Det är därför givandet är Guds väg i ditt liv. Vi fokuserar väldigt mycket ibland på oss själva. Att vi ska bli välsignade och vad Gud kan göra för oss och så vidare. Och det är sant. Gud gav sin enfödde son och med honom så kunde han inte annat än ge oss allt med honom. Självklart är det så. Men om allt vi tänker på när vi talar om i relation till Gud är att vi ska bli välsignade, så kommer inte vi bli välsignade, därför att en sann lycka kommer av att ge. Att ge sig själv till andra, att finnas för andra, att bli lik Jesus Kristus. Och jag tror att det är så viktigt att vi talar om det här också i kyrkorna idag. Inte bara vad vi kan få, utan att verkligen följa Jesus och bli mer lik Jesus. Givandet är också en otrolig kraft att förvandla världen. Varje gång vi ger i enlighet med Guds vilja så gör ju världen lite bättre. När vi ger till andra blir vi kanaler för Guds rike och upprättar hans kärlek och herradöme på jorden. Det är som en handling av Guds makt när vi ger. Det goda kommer, friden kommer, glädjen kommer. Varje gång vi ger så manifesterar sig Guds rike i vårt givande. Kärlek är Guds redskap för att dra världen närmare sig själv. Och vi är Guds utsända medarbetare som han använder för att uttrycka sin kärlek igenom. När vi ger till andra samarbetar vi med Gud. Och hans närvaro kommer märkas i den delen av världen där vi är aktiva. Gud manifesterar sig själv för människor genom vårt givande. Givande är faktiskt, jag ska säga så frimodigt, att givande, det är andlig krigföring som bryter ner djävulens fästen. Varje gång vi ger, ledd av den heliga ande, så kommer Gud att bli större och Satan kommer att bli mindre. Gud har gett dig något som du ska bidra med till världen. Du kanske, jag är inte så duktig, jag har inte så mycket gåva, inte så mycket pengar. Men det Gud har gett dig, vad den är, så är det där för att du ska ge det vidare till någon annan. Och det lilla du har kan göra stora mirakel. Tänk på den här lilla pojken som hade med sin matsäck när Jesus predikade för massorna. Och Jesus sa till lärjungarna, ger ni dem att äta? Men sa lärjungarna, men vi har ingenting. Men det enda vi har, det är 2 fiskar och 5 bröd. Och så använde Gud det lilla här pojken hade. Och det är ett mirakel som vi talar om ständigt över hela världen. Det lilla han hade förvandlade världen. Och när du överlåter att ge till andra kommer deras liv att bli bättre runt omkring dig. Vi bör allihopa överlåta oss till att ha en givande livsstil. Att det ska prägla oss kristna, det är att vi har en givande livsstil. Därför att den vi tror på, Gud, är den största givaren i universum.
Och den vi som har frälst oss, Jesus Kristus, gav sitt liv. Vem kan ge mer än sitt eget liv? Och vi är hans lärjungar, vi är hans efterföljare. Därför kommer också vårt liv präglas av att vi är givare hela dagen lång. Det finns antagligen ingen större glädje att veta att mitt bidrag har gjort en påtaglig skillnad för en annan människa. Vi är kallade att vara givmilda därför att Gud själv är obegränsat givmild. Och du vet, givmildhet, det är en attityd i hjärtat innan det blir en konkret handling. Kanske har du lagt märke till att givmilda människor, de är alltid glada människor. Glada människor du kommer träffa är oftast människor som är generösa. Givande handlar självklart mycket mer om än bara pengar. Pengar är bara ett av många uttryck för omsorgen som en person har med en givande livsstil. Vi ger det vi har, vad det än är, till alla sorts behov. Vi ger våra pengar, vår tid, vår kärlek, vår omsorg, vår uppmärksamhet, vår respekt och vårt stöd. Det handlar om att ha ett hjärta som vill göra allt som behövs för att möta andra människors behov. Att se en bättre värld. Kärleken är vårt motiv och givandet, det är vår livsstil. Jag vill uppmuntra dig, min vän, som sitter och tittar på TV just nu. Förvandla världen genom att ge vidare det Gud har gett dig. Och då kommer Gud att manifestera sig genom ditt liv på ett fantastiskt sätt. Och du själv kommer att känna dig salig och välsignad. Gud välsigne dig. Yes, amen. Hörrni, nu är vi här och vi ska be för dig också bara kort här. Så vi har tro den här veckan, de här två veckorna som kommer här för 100 nya partners. Vi pratar mycket, men vi är ett stort land i Sverige. Det bor många i Sverige, det bor många kristna i Sverige. Och vi tror att vi kan det här, så att det inte alls är svårt. Och en kan ju inte göra allt, men alla kan tillsammans göra någonting. Då får vi tillsammans se någonting stort växa fram. Så verkligen uppmuntra dig till att bli en partner med Vision Sverige. Jag kommer trycka en del på det här och ha en sån form av rally för det här, de här två veckorna som kommer här nu. Så vi har 70 partners idag, kan jag säga. 72 tror jag det är. Och då är människor som ger regelbundet. En del är lite mindre regelbundet. Men ungefär så räknar vi 70 partners. Men det som vi ber om, det är 100 nya nu. Vi behöver egentligen, det som vi har som stor mål, det är 1000 och 2000 och typ 3000 partners. Det skulle vi behöva totalt sett. Men vi tar en bit i taget. Ska vi ha allting som det kostar att ha en kanal? Och vi är ändå ganska billiga, får man säga. Om man jämför med en församling som man älskar, du ska vara i en lokal församling, det är jätteviktigt. Men i en lokal församling så kostar det också en halv miljon, minst ofta 1, 2, 3 miljoner per år. Det är vad en lokal församling kostar, om det inte är en husförsamling. Det kostar också en hel del. Och det är vad det kostar för oss att leva tillsammans. Va? Det är löner och sådana saker, det är normalt i Guds rike, det har alltid varit så. Arbetaren är värd sin lön, säger Jesus. Och vad heter det? Nej, Paulus säger det. Men vad heter det? Det har alltid kostat i Guds rike. Folk behöver alltid mat i Guds rike. Vi får tillsammans på mer och hjälpa till. Så funkar det. Men inför lokal församling så kanske når till ett antal i staden. Familjemedlemmar, deras släktingar och några till. Kanske når till 1000 personer eller något sånt där i en normal stor församling. Kanske några fler. Än så per år. Vi når ut till vad heter det, alltså som jag sa, mellan 10 och 50 000 varje vecka på Facebook. Vi når ut till 1,4 miljoner hushåll potentiellt sett i Sverige. Vi når ut till tusentals och åter tusentals varje vecka. Så mycket mer. Nu kan inte vi vara en lokal församling. Vi ska aldrig vara det. Vi kommer aldrig ersätta det. Det är dåligt, det är dumt. Vi vill komplementera, vi vill nå ut, vi vill bygga Guds rike i Sverige. Men vi kan verkligen nå ut. Och för varje krona som du skickar in så når du så mycket mer. Inte för att konkurrera församlingar, de ska ha det tionde. Det tionde till församlingen. Men vi ber dig om en gåva.
vill du vara en månadspartner med Vision Sverige. Inte tionde, det ska din lokala församling ha. Mycket viktigt. Det är alltså seriöst. Jag blir sur om vi får in tionde som till en församling lokalt. Vi ska inte ha tionde, för det ska din lokala församling ha. Jätteviktigt, det är en princip i Guds rike. Men en gåva. Vi är många i Sverige, vi är många i Guds rike, vi är många i Kristi brud, Kristi kropp i Sverige. Vill du vara med som partner, då ger du en mindre gåva. En 50-lapp, eller en 100-lapp, eller 200 kronor, 250 kronor. Eller det som du känner i ditt hjärta, att det här kan du ge. Tillsammans ska vi nå jättelångt. Och idag, som jag sa, vi har 70 partners idag. Och det är ganska mycket, vi är tacksamma för det. Vi behöver 1000, 2000 och 3000 partners för vårt dagliga arbete. Men om vi kan nå till 100 nya partners de här 2 veckorna, då är vi glada. Det är vårt delmål. Vad tror du om det? Amen. För det. Vi ska be. Och det gör vi gratis. Det är det som vi håller på med. Det är det som du stöttar att du får göra. För att vi vill nå till alla. Alla. Amen. Så är det. Vi ska be nu. Amen. För det är det viktigaste. Amen. Så är det. Halleluja. Är ni taggade på det? Hur kan man inte vara taggad på att be? Det är svårt att se. Jesus. Jag ska bara dela en viktig spörd här. Vi hör det här och bara delar igen för er som är på Facebook där. Jag har ju nu Robin och Mikael med mig. Ni är taggade? Absolut. Ni är laddade? Mm. Och du kan skriva på Facebook här. Vi får in bönesvar här. Och bönämnen. Och Mats skrev precis, om ni är kvar Mats, så bara skriv hej och säg hej till oss här. Men Mats skrev så här att ni bad för mig för några veckor sedan. Och Jesus har helat mig. Jag mår så mycket bättre. Tack Jesus. Halleluja. Yes. Så frågar jag på tv till honom, till er. Vad blev han helad ifrån? Och då svarar han. Jag var beroende av starka mediciner och hade sorg. Nu är jag fri. Wow. Wow. Tack Jesus. Tack Jesus. Och Gud är så god. Han kommer göra mirakler ikväll, jag är helt övertygad. Jag kan se in på Facebook och bok just nu. Det är där jag ser allt som skrivs där på Facebook. Du kan skicka in sms. Du kan också ringa in. Telefonslussen är öppen hela kvällen. Vill du ringa in eller vill du prata med någon, ring in till oss också. Vi har folk som sitter och väntar på ditt samtal. Så det är bara att ringa in. Du har telefonnummer här nere på skärmen. Men amen. Mm. Det ber vi. Ja. Tack Jesus. Kibara sara. Där du är just nu, vi bara går in i bön här. Vi bara hoppar rätt in i bönen. Så bara vi söker Herre, fäster vår blick på Jesus och gör det du också där hemma. Tack Herre. Vi prisar Jesus. Så vi lovsjunger hans namn. Att vi tackar honom som är kungen. Herre. Vi älskar honom, han är full av härlighet och vi bara be att han kommer just nu. Du är här Jesus, men vi välkomnar dig på ett speciellt sätt, Fader. Jag ber för mina vänner där hemma att du kommer till dem just nu och så kan få erfara din närvaro just nu i Jesu namn. Där du är, så bara ta emot Guds närvaro. Det är inte jag som förmedlar, men det är han som kommer själv. Jag bara säger att du ska vara fokuserad nu på honom. Jesus. Han är här. Och han vill möta dig. Tack Jesus. Han vill möta dina behov också. Vi ska be för helande och andra saker ikväll. Tack Jesus. Tack Herre. Vi bara prisar honom just nu. Och där är det hemma. Ta det tunga just nu bara. Om du har tungotal. Lyft upp ditt tungotal just nu. Korana shetidina ratana rasi. Hela Sverige får vara med och be just nu. Tack Jesus. Herre, vi älskar dig och vi prisar dig. Vi bara går ner på knä inför dig. Kibara sara. Helige ande kom. Kino rasat att det hina rapa palarna sha. Älskar det. Halleluja. Halara kedona sha dala rapa patete. Sinura wa pra papa na ratete sheta papa lara sa. Halleluja. Herre, vi älskar dig. Jesus. Så vi ska be för, vill du ta det Mikael? Vi ska be för Mats då som skriver så här. Han som blev helad för några veckor sedan. Han skriver också, be för min flickvän Karina. Att hon blir helad i höft och knä. Ja, tack Fader. Tack, Jesus. Allt som du har gjort i Mats liv, Herre. Allt du har upprättat honom ifrån det mörkret som han satt fast. Halleluja, Jesus. Den sorgen som han satt fast i, Herre. Jag tackar dig för att du kommer till Karina just nu. Amen. Och berör allt det som smärtar, allt det som
sitter på fel ställe, allt det som skapar ett problem för henne, Herre. Jag tackar dig för att du kommer in i den situationen just nu. Och att vi får befalla den smärtan och lämna just nu i Jesu namn. Just nu i Jesu namn. Halleluja. Tack, Herre. Tack, Herre. Tack, Herre. Halleluja. Robert, har du något kunskapsord, eller? Halleluja. Amen. Jesus. Tackar dig. Herre, vi älskar dig. Prisar dig. Tackar dig att du har. Du ser var en fader. Du ser dem där hemma, fader. Jag tackar dig, fader, att du... Du bryr dig om var och en, fader. Du älskar var och en, fader. Individuellt, fader. Det finns någon där hemma som tror inte att de är värd din kärlek, Herre. Men jag tackar dig, Herre. Jag tackar dig, Herre. Att uppenbarelsen om dig får oss att dra oss mot dig, Herre. Jag tackar dig för en uppenbarelse om vem du är till just den personen, Herre. Som ifrågasätter om det verkligen är för den personen, Herre. Jag tackar dig, Herre, att du uppenbarar vem du är, Fader. Din närvaro, Fader. Din närvaro, Fader. Jag tackar och jag prisar ditt namn, Fader, för att du är den du säger att du är, Fader. Du är den du säger att du är, Fader. Om du är där hemma och du funderar verkligen på om han är... Det är den vi talar om här i studion, att vi, om man är den han råkar säga sig att vara. Jag kan berätta för dig att det, läser du öppna det som Bibeln säger är Guds ord, så kommer du se. Du kommer se. Jag lovar dig att du kommer se att han är den han lovar sig att vara. Halleluja, Jesus. Tack, Jesus. Jesus, Lina Stålberg, vi ska be för dig här. Du ska få bli helad. Och vi bara ber om det. Jesu namn, Lena skrev på Facebook. Och vi bara ber just nu för helande. I namnet Jesus över dig och Lena. Där du sitter där hemma just nu och tittar. Så lägg handen på den del din kropp där det gör ont. Eller om du har hela kroppen, om det är så. Så lägg din hand på där din kropp där det gör som mest ont. Och så bara ber vi om ett helande just nu. Av en beröring av den helige ande. Helige ande, kom och berör Lena just nu. Vi är här och hon är där, men du är hos oss alla. Du kom just nu, sänd en ängel för helande. Och hämta från din tron. Tack att Lena är helad i lammets blod. Genom namnet Jesus. Vi bara talar ut namnet Jesus över hela hennes kropp. Jag vill bara be er som är där hemma också. Vill ni bara be just nu? Be kort, intensivt bara en stund för Lena som har smärtor. Jag vill bara be för henne just nu. Be för Lena. Ropa ut hennes namn. Säg, Lena ska bli helad. Lenas smärta ska gå bort i Jesu namn. Vad säger det du där hemma just nu? Att smärtan i Lenas kropp ska gå bort i Jesu namn. Och jag bara sätter dig fri från smärta. Jag förlöser dig ut i frihet. Jag förlöser dig från smärtan. Den ska gå i Jesu namn. Jag förbannar smärta. Den har varit där för länge. Trycker under den i Jesu namn. Herre, hela henne från allt som gör ont i hennes kropp. Allting som krampar. Gör henne fri i Jesu blod. I kraften av ditt namn. I lammet. Halleluja. För helande över Lenas kropp just nu i Jesu namn. Och Lena, be kvar på en stund till. Be att Herrens smörjelse ska komma över dig. Och jag bara ber att du ska bli fylld av helig ande just nu. Och kom tillbaka, Lena, och skriv vad som händer. Tack, om det händer någonting, jag ska vi be en gång till för dig, Lena. Men bara skriv in, be en stund till. Vi ska be för Monica. Att hon ska få träffa sin yngsta son. Och det... Tack. Precis. Jag ber för Monica och den sonen just nu. Vill du be för det, Mikael? Ja, tackar dig, Fader. Halleluja. Tackar dig, Fader, för att du kommer med din helige ande just nu. Vi vet inte vad det är för problem, Herre, men du är en Gud som upprättar trasiga relationer, Fader. Du upprättar trasiga relationer, Fader. Jag tackar dig, Herre, för att du kommer in just nu. Att du välsignar den här relationen. Att allting får gå enligt din vilja, Herre. Att du finns där med din närvaro, Fader. Tackar dig för den relationen just nu, Herre. Halleluja. Just nu, Fader. Tack, Fader. Halleluja, Jesus. Tack,
Och så ber för Miriam, mig, för dig, att dina barn ska få bli frälsta. Mm. Så jag ber om det i Jesu namn, för frälsning, Jesus, för barn och för Miriams barn. I Jesu namn, Herre, kallar dem hem till dig, Fader. Halleluja. Tackar dig för det. Jag vill hela familjen ska bli frälst i Jesu namn. Så jag ber för Mattia Sköld. Mycket smärta på grund av fall. Vill du be för det, Robin? Mm. Får jag tacka för Mattia. Får jag tacka för henne. Får jag tacka dig, Fader, att du ser den situationen, Fader. Du ser smärtan vart den befinner sig, Fader. Där hon har ramlat, Fader, och skadat sig, Fader. Jag tackar dig, Jesus, för ditt ord, Fader, som har kraft i sig, som hela, Fader. Jag tackar dig, Helige Ande, att du just nu bara fyller hennes rum, Fader, med din närvaro, Herre. Och du berör det område som behöver din kraft, Fader, som behöver ditt helande, Fader. Tackar dig, Jesus. Tackar dig, Jesus, att ditt och i ditt ord, Fader, när du talar, Fader, så blir saker till, Fader. Halleluja. Du gör nytt, Fader, om det är ett höftben, Fader, eller om det är något ben, Fader, så tackar dig, Herre, att du kan återställa det till fullo, Fader. I Jesu namn. I Jesu namn. Jag ber för Marita. Bön, hjälp en bedja för ett kärleksfullt hem med helande av relationen. Mina barn, en som har viss utbrändhet och en har svår arbets- och hemsituation. Och en som har tarm och lever och gallsjukdom. Och en familj där mannen behöver bli född på nytt och bli helad från aggressivitet. Vi bara ber för alla de här sakerna just nu, Marita. Om du är där, så skriv. Och jag bara ber att Herren kommer med sin smörjelse och välsigna dig i ditt hem. Just nu i Jesu namn. Du får uppleva välsignelser. Genom att barn ska få bli friska, de ska bli frälsta. Och hela dig, Jesu namn. Be om genombrott. Du bara vågar. Du tar bort allt mörker, allt som har varit så tungt med familjen. Lyft bort det, Jesus. Du bara ber att du fyller dem i din härlighet. Att mannen ska få bli helad, född på nytt och befriad från aggressivitet. I Jesu namn. Lena, fortfarande ont. Jag ber igen för dig. För helande i Jesu namn. Helande i Jesu namn. Kom, helige Ande. Bryt igenom och grip in, Fader. Vi visar bort den här smärtan just nu. Bara så kvar i bön för Lena Stålberg just nu i Jesu namn. Tack, Fader. Amen. Så jag välsignar dig, Lena. Du är så älskad av Jesus. Han älskar dig att ta hand om dig. Inget fel på dig. Du är fantastisk och du är befriad i Jesus. Jag bara också ber att du ska få erfara det i din kropp. Att du ska få erfara ett helande just nu. I Jesu namn. Halleluja. Tack, Fader. Halleluja. Rappapertina. Vi är för Victoria Olsson. Vill du ta det, Mikael? Tack, Victoria, Jesus. Du har ont i huvudet. Och Mikael, vill du bara kolla in i kameran här och be för henne just nu. Och Victoria, lägg din hand på ditt huvud så ska Mikael be för dig. Fader, jag tackar dig för Victoria. Tack, just Jesus. Nu, Herre. Jag tackar dig, Herre. Hallari, tackar dig, Herre, för att du lättar den här smärtan just nu, Fader. Att du lättar den smärtan. Att du ser det som en ballong, Herre. Jag tackar dig för att du punkterar den ballongen just nu. Och att den här smärtan får försvinna som den ballongen sprängs, Fader. Jag tackar dig för att du lyfter den smärtan av henne just nu, Fader. I Jesu namn. Jesu namn, tackar dig, Fader, för att du välsignar henne också. Välsignar henne och de som finns i hennes närhet, här. Att din ande får komma in där och kliva in där och röra sig bland hennes vänner, bland hennes kollegor, bland hennes familj, Fader. Jag tackar dig för att du kliver in och låter henne vara ett ljus, Fader, för ditt rike, här. Jag tackar dig. Tackar dig, Fader, för att det här blir ett vittnesbörd. Halleluja. Som bygger ditt rike, Herre. Halleluja, Jesus namn. Jag älskar dig, Herre, och prisar dig i namnet Jesus. Tack, Fader. Jag också ber för Knut, skicka in sms här nyligen. Eller ringde inte om han ringde in. Men jag ska be för Knut som behöver upprättelse för ekonomin. Tack, Jesus namn. Jag ser inte hela medlet här. Vi får försöka om det om jag missar någonting här, Knut. Men för det har varit en massa konstiga tecken här. På iPaden, men jag ser i alla fall att du vill ha förbön för ekonomin och upprättelse. Vill du be för det? Absolut, Robin.
Far, jag tackar dig för nu, Far. Jag tackar dig för du är Herren, vår försörjare, Herre. Jag tackar dig för just den här specifika situationen, Fader, som Knut står i, Herre. Att han behöver ekonomisk hjälp, Herre. Vi vet inte hur extrem den är, Far. Men du ser det, Herre. Du ser det, Herre. Och du ser hur han ropar på hjälp, Herre. Och jag tackar att du svarar honom i hans nöd, Herre. Så jag tackar dig bara för att du återupprättar hans ekonomi, Fader, med ett jobb eller vad det nu kan vara, Fader, med en gåva, Herre, att du kommer in i situationen på ett övernaturligt sätt, Herre, med en övernaturlig lösning, Herre, på situationen. Det var något mer, va? Halleluja. Ja, det var bara det för Knut, som vi såg i alla fall. Välsigna Knut, Fader. Gud, ta hand om Knut i Jesu namn. Och så be här för, ska vi se. Det finns problem i en varmt kristen familj. Två döttrar, den ena är tonåring. Och sen en vuxen dotter har en pojke som är muslim som blivit utstängd hemifrån, utslängd. Och yngsta dottern kommer i kläm då hennes äldre syster vill att pojken ska flytta hem till dem. Och hon ska ha familjemöte här ikväll. Så jag ber för dem. Ber om mirakel i Jesu namn, bara upprättelse, Fader. Yes. Frälsning. Här du ser allting, Fader. Och ni där hemma, var med och be bara. Vi bara ber för det här just nu. Fader. Herren griper in i Jesu namn. Herren sköljer den här familjen, Fader, och ber om upprättelse, helande och frälsning, Fader. Be för våra döttrar här ska finna sin identitet i dig, Fader. Tack, Jesus. Jag ber för befrielsen från islam. Jag ber att den här killen, den här muslim pojkvän, han ska bli frälst, Fader. Vi går inte in och bryter relation på det sättet, men vi gör en frälsning, det är bättre. Frälsning i namnet Jesus. Om inte det så får du göra någonting här. Men be först och främst frälsning för den här killen. Fräls honom, Far, i Jesu namn. Be att du bara torkar hans tårar. Jag känner hur mycket tårar det här i det här också, och för pojkvännen. Så jag ber att Herren kommer och möter honom. Genombrott, ingripande i Jesu namn, Fader. Så bara rättar upp saker. I Jesu namn, Fader. Halleluja, pappa. Halleluja, just det. Amen. Tack, Jesus. Den här killen har ju varit utslängd hemifrån. Det såg det, ja. Precis. Jag ber att du välsigna honom. Jesu namn, Fader. Ta hand om honom. Tack att du älskar den här killen också. För honom hem till dig. Här genom ett nytt hem. Här genom en ny tro, Fader. Jag tänker att han ska få bli frälst, Herre. Jesu namn, Fader. Jag ber att du upprättar relationer, Fader. Till hela familjen, Fader. De känner dig, de vet om du är här, kommer gripa in i Jesu namn. Vet du också, jag känner också hur varit som jävlar liksom, har liksom försökt dra en snar åt den här familjen. Men det ser som jag, som men Jakob var det, va? Att när Josef, att det som ni gjorde för mig till det onda, det har Herren vänt till någonting gott. Du ska få ske den här familjen i Jesu namn. Amen. Amen. Helige Ande, kom. Tack, Jesus. Jag ber också, Fader, för alla de som lyssnar, Herre. Alla de som är med nu, Herre, att du kommer med en sådan längtan, Fader, av din närvaro, Herre. Att det är din närvaro, Fader, som allting läggs på plats, Fader. Den förvirringen, Fader, som har varit i ditt sinne kommer läggas ner. Jag lovar dig när du bjuder in hans närvaro att få komma in där du är, i ditt rum, i ditt sovrum eller vart du än är. Så tackar jag bara för uppenbarelsen, Herre, om din närvaro, Fader. Bredden, höjden, längden och djupet, Fader, av din närvaro, Fader. Nya perspektiv, Fader, att se på dig, Herre. Att se igenom dig, Fader, att de ska veta att de är i dig, Herre. Och att de här problemen, Fader, som har uppstått i deras liv, Fader, i deras situationer, Fader, att du bara kommer, Fader, med din närvaro, Fader, för de vill ha det, de hungrar efter dig, Fader. Om du har en hunger, om du har en törst, Fader, efter honom, så kommer han möta den. Jag lovar dig, han kommer möta den hungern och den törsten som du har efter hans närvaro. Så fortsätt. Fortsätt hungra, fortsätt törsta. Och du ska se ditt genombrott genom honom, för du är i Kristus. Jesus. Tack, Herre. Du finns med här under programmet också, och du tittar på det här som har mött Gud och har
förstått att det här är på riktigt, Gud finns på riktigt. Men du har alltid ställt dig själv frågan, är jag redo för att ta emot honom? Nej, det är jag inte. Jag måste städa ur mitt liv först. Och jag säger en sak, att du kommer aldrig kunna städa ut ditt eget hjärta själv. Men Jesus är den som kan städa ut. Han kan städa ut allting som inte hör hemma i ditt hjärta. Och du kan inte göra dig redo för att ta emot Gud själv. Det kan du inte göra. Du förtjänar inte frälsningen. Men du får den. Gratis. Utan att städa ur någonting. Du kan inte leva upp till det. Så jag vill bara utmana dig just nu. Att själv förstå det. Att du kan aldrig vara redo för att ta emot Jesus. Men du kan ta emot Jesus här ikväll. Och genom honom bli rättfärdig. Genom honom bli rättfärdiggjord. Genom honom bli till den som du är kallad till att vara. Och jag såg en harpa. Jag tror inte alls att du spelar harpa. Det tror jag inte. Men jag tror att du älskar musik. Och jag tror att det kan ligga en kallelse i dig om att lovsjunga Gud. Och det kan mycket väl vara så att du möter hans närvaro när du sitter vid pianot. Och det skrämmer dig lite grann. För du är lite rädd för det. För du är inte riktigt redo, känner du. Men ikväll så ska du bjuda in Jesus i ditt hjärta. Mm. Därför att han vill möta dig. Han vill komma in i ditt hjärta. Och han vill frälsa dig och göra dig till en ny skapelse i honom. Bara utmana dig här ikväll att be en enkel bön till Jesus. Och välkomna honom in i ditt hjärta. Och ta det steget in i hans rike. Gör det just nu. Gör det här ikväll. Halleluja, Jesus. I Jesu namn. Tack, Herre. Amen. Det är så bra. Vi ska också bara be här för en kvinna, tror jag, som skriver det här. Det kanske är en man också för den delen. Men, be för min dotter som är som har tre små pojkar. Det finns tablettmissbruk här. Hon har ju fråntagen av vården av sina barn. Hon får inte ha sina barn längre för att på grund av tablettmissbruket och orosanmälan som hon gjort här. Och det här är den enda dottern. Du som skrev in det här, jag tror det var igår som du skrev in. Du har förlorat en dotter också här i 93, för länge sedan nu då. På grund av epilepsi och din man har alkoholproblem. Men har inte druckit på ett helt år och det tackar vi Gud för. Mm. Och du skrev att du ber dagligen om hjälp för din familj, men ingenting händer. Och vi ska be för dig. Du ska inte behöva gå under av oro som du skriver. Så jag bara ber om genombrott och du skriver det som många känner. Jag önskar bara lite frid och ro på ålderns höst. Har jobbat inom psykvården i 45 år. Och vi bara ber för dig just nu. Om du känner igen dig, så du kanske inte har samma situation. Men du bara känner att hej, du bara har lite lugn och ro. Jag har jobbat, jag har slitit, jag har bett. Och med min familj är kaos. Och att du ska behöva gå med oro. Nu går vi in och bryter det. Jag vill inte ha det så. Det är inte Guds vilja för ditt liv. För varken det som skrev in det här sms:et eller mejlet. Och inte heller för dig hemma som känner igen dig i det här. Vi ska bara gå in och be att Herren bryter, att han sänder in en förändring. Jesus. Det är ett tungt bönämne, men vi har en stor Gud, hörrni. Vi har en stor Gud. Och Herren säger, jag vet vilka planer jag har för dig genom, nämligen fridens tankar och inte ofridens, för att ge dig en framtid och ett hopp. Ni ska söka mig och ni ska också finna mig om ni söker mig av hela ert hjärta. Ty, jag vill låta er finna mig, säger Herren. Och det talar ut över ditt liv just nu. Och över din familj som sitter där hemma just nu och tittar. Känner att det här gäller mig. Att jag är så orolig för mina barn. Nu som skrev in det här mejlet. Din dotter och hennes små pojkar. Och tablettmissbruket. Och du som känner igen att du bara bär på oro för din familj. Vi bryter ner nu. Tack, Jesus. I Jesu namn. Tack att du går in och bryter oro. Du bryter också orsaken. Du ser all smärta, Jesus. Du ser alla problem, all sorg. Du ser allt det här eländet som har bara sköljt över den här familjen och andra familjer. Här är bort det, Fader. Jesus.
ber om upprättelse. Jesus. Det som vi sår i tårar, vi får skörda i glädje, herre. Vi vill skörda nu, herre. Jag vill inte att någon ska känna att de har behövt vara oroliga, gå runt. Och vi ska inte oroa oss, herre, men hjälp då oss, fader. Vi har ställt oss i den här familjen. Och vad med du och be som inte känner att du har det här problemet, men ändå vi ber för de här familjerna just nu som behöver vara oroliga. Vi bara ställer oss i deras hem just nu i anden och säger bort med all oro, bort med alla problem. Herre, sänd frid. Fridens tankar. Herre, lös djävulens grepp över tablettmissbruk, över alkoholistproblem. Bryt det, fader. Tack, Jesus. Be om framgång, be om välsignelse. Jesu namn, fader. Be om upprättade familjer. Vi ber om en fullständig och total frälsning, herre. Grip in. Tack, Jesus. Lyft bort djävulens nät över de här människorna och sänd din välsignelse. Och ser den här kvinnan som skrev in, tror det en kvinna, men som skrev in det här mejlet och de andra som har bett och som känner att det är så här. Du ser hur de har kämpat, de har slitit, fader. Jag bara ber att du kommer, herre. Kommer din kraft, kommer din glädje. Ge dem frid. I Jesu namn, bara lyser frid över ditt hem. Att Jesus skulle kliva in i ditt hem och börja regera. Tack, Jesus. Och vi bara ger just nu Jesus nycklarna till varje familj, till varje hjärta. Kliv in, grip in. Du har gjort det förut. Jesus. Bara var med mig och be för den här familjen just nu. Vi ber för helande. Tack, Herre. Hälsning för upprättelse, för nya relationer i den här familjen. Frid och frid. Skapar allting nytt, Herre. Halleluja. För de små pojkarna, fader, ber att du tar hand om dem i Jesu namn. Halleluja. Och ge den här som skriver in frid och ro på ålderns höst. Det ber han det. Och glädje för den delen. Tack. I Jesu namn. Tack, amen. Amen, amen. Amen. Tack, far. Nu ska ta en kort paus här. Vi ska höra på lite lovsång. Så hör på det här. Vi ska be mer, vi ska tala mer om Herrens härlighet. Vi har fått in många fler böneämnen, vi ska be för det. Så där är det här med att skriv in dina böneämnen. Skicka in det på sms. Du kan ringa oss på telefonen. Du kan skriva på Facebook där vi ser allt som du skriver, allt på Facebook. Vi ser vad det som du skriver där. Vi följer upp det, vi ber för det. Så hör på den här lovsången. Och sen är vi alldeles strax tillbaka. Amen. Vi sitter här i studion, vi har bett mycket, vi kommer be mer. Och det kommer in bönämnen här. Och vi kan bara be kort för dig, Charlvon, som skrev in precis på Facebook. Jag ber för mig och min man angående beslut som kommer tas av myndigheter. Ber om nåd och över nåd. Jag bara välsigna dig just nu i Jesu namn. Charlvon och Pernilla, kom helige ande med frid, med kraft och rätt beslut. Bara be om välsignelse. Vi ber om favör över er. Herren kommer välsigna er. Det här kommer inte vara så motigt, men ni kommer få gå upp i kraft. Gud kan göra under ert liv och bara förlösa det i Jesu namn. Halleluja, amen. Tack, Jesus. Yes. Men hörni, ska gräva lite grann i Bibeln, grabbar. Amen. Du har ett underbart bibelord framför dig. Yes. Fick det här ordet som slog mig i morse också. Det är psalm 45. Och många av er kanske inte känner till det, men en del tror jag känner till det. Det står om Messias, kungen och hans brud. Men så står det där i vers 8, det talar om Messias, men det talar också om, om det beskriver honom. Men så står det här i vers 8. Så om Herren. Du älskar rättfärdighet och hatar orättfärdighet. Därför Gud har din Gud smort dig med glädjens olja mer än dina medbröder. Och det tror jag gäller för dig där hemma. Att du ser det här, att du tar emot det här. För det finns någonting, jag menar, som Bibeln talar om i glädjens olja. Ni hörde precis här, Isak delade om den här glädjen, om den här friden, om den här om att vara Guds barn. Och i och med att du är Guds barn så står också här att han smörjer dig med glädjens olja. Glädjens olja. Han smörjer dig med glädjens olja. Jag tycker det är så fantastiskt att det uttrycker just så här,
att han smörjer dig. Det blir någonting du kan ta på. Den här glädjen som inte är glädje från den här världen, utan är glädje från honom som är över allting annat. När du bjuder in honom i ditt liv och tar emot honom i hans närvaro, så smörjer han dig med glädjens olja. Och jag tycker det är så fantastiskt. Och egentligen hela det står liksom i min sång gäller en konung, och det är verkligen så. Mitt hjärta flödar av sköna ord, och jag säger min sång gäller en konung. Min tunga är en snabbskrivarspänn, och det är så fantastiskt att se det här liksom, att det kommer per automatik av att du är med honom. Så kommer det helt plötsligt ord som du väntar. Varför vill jag tilltala honom så här? Men det är för ditt hjärta, det finns någonting i dig som bara livas upp. Jesus. Och kommer, och då i och med det här, halleluja, så kommer den här glädjens olja. Så jag tänker wow. Att du just nu där hemma kan bara ta emot det här. Yes. Glädjens olja. Yes. Och jag menar, du ser vad som händer. Jag lovar dig att det kommer vara något utöver det vanliga, för han är övernaturlig. Och jag antar att om Gud lever i det övernaturliga, så borde det ändå vara det som ska vara naturligt. Det är rimligt. Det borde vara normalt. Yes. Exakt. Det övernaturliga är det rimliga. Amen. Amen. Det är inte bara så här, när det funkar. Det är rimligt i Guds rike. Så är det. Så är det. Men psalm 45, vers 8. Mm. Psalm 45, vers 8. Glädjens olja. Jag bara älskar det. Alltså. Mm. Tänk att vi har olja i himlen. Halleluja. Jag älskar. Ja, det här är helt fantastiskt. Full av glädje. Mm. Vi talar inte så mycket om det i kyrkan. Det finns olja av helande och sådana här massa andra typer av olja. Men här, gamla testamentet talar om glädjens olja. Ja. Mm. Så här, mer än dina bröder, vilket betyder att vi kan få mycket av det. Mm, exakt. Det här handlar också om Jesus, men vi är hans bröder, va? Så att det är så gott. Amen. Alltså. Amen. Nej, men det, wow. Det förändrar perspektiv. Ja, men det gör det. Det förändrar perspektiv, det gör det. Det gör det. Alltså, det är gött att vara en kristen, alltså. Tillhöra honom. Det är så fantastiskt. Mm. Men där får jag också att ihop det här liksom med kraften också. Jag menar, av hans ord, vad som, jag menar, i sig själv, så Bibeln talar själv om det, att utan anden så är det bara text, det är bara dött. Mm. Det är bara ord. Yes. Men när anden får ge liv till texten, precis som vi kommer in på det här också, men precis som i vårt vittnesbörd, när vi talar Guds ord, när vi talar det Gud har gjort i våra liv, då blir det till kraft, det blir till liv, det blir till frälsning för människor. Och att vi kan se hur det här ordet, glädjens olja, jag tror att det är många som kommer att kräppa det här nu där hemma, glädjens olja, och du kommer att inse att det är någon glädje på insidan som bara sprudlar ut, som bara spricker inom dig, och du kommer se som ett vittnesbörd att det Herren har gjort i ditt liv. Så ta emot det. Jag tycker det är jättebra faktiskt. Det är bra. Det är väldigt bra. Här. Psalm 70. Gud, kom till min räddning. Herre, skynda till min hjälp. Men han gör ju det också. Halleluja. Han gör ju det också. Men wow. Glädjens olja. Jag tror att många ska få ta emot det ikväll. Det finns det Gud vill ge oss till det till oss. Amen. Och det är verkligen någonting som han har för oss. Psalm 45, vers 8. Psalm 45, vers 8. Så bra. Amen, Mikael. Mm. Sitter du njuter där bara? Ja, det finns inte mycket att lägga till. Nej, men det är så gött. Oh, det är så många. Alltså, man ska läsa. Hur ofta läser ni Bibeln? Varje dag. Varje dag. Varje dag. Är det svårt för er att läsa Bibeln varje dag? Ibland. Men det är skönt när man har när man går upp på morgonen. Lite tidigare. Då får man tiden. Så du gör det på morgonen? Då får man det gjort. Det är lättare då. Det är lättare. Jag menar, hela huset är tyst. Och allting bara tyst. Inga tankar börjar snurra igång. Utan du kan bara sätta ner och läsa. Det är det där på en gång liksom. Exakt. Det är så. Morgonrådnaden. Skriven säger det själv också. Visst. Ja, jag har, kvällen för mig har varit min standard hela tiden. Det är sista som påverkar mig innan jag somnar. Det är Bibeln och sen så be. Och det är det sista som jag alltid har. Det där är min rutin. Sen läser jag lite här och där och under dagen och så. Men det är rutinen. Mm. Men sen sätter jag det i tvn faktiskt. Och berättar det. Mm. Att det är min rutin. Morgon har jag inte så mycket rutin på. Så börjar jag känna att men det här går ju inte. Och sen dess har jag styrt upp morgonen. Så nu är det första som möter mig varje morgon. Det är Guds ord. Och det sista som möter mig varje dag.
det är Guds ord. Mm. Så bra. Mitt första intryck på dagen och mitt sista intryck på dagen, det är Guds ord. Mm. Halleluja. Alltså. Mm. Amen. Mm. Så bra. Nej, men det är något jag verkligen märkte. Jag kommer ihåg, jag talade om det här en par månader sedan, när jag var här för ett par gånger sedan, så talade jag om lite från min tid under bibelskolan. Det var då jag började tänka så här med att, eller jag fick det höra, de berättade för mig liksom att, jag menar, det borde gå upp tidigt. Jag bara, varför då? Men sen så började jag göra det för, som ett beslut också, för det, jag har aldrig varit en morgonmänniska. Mm. Men jag bestämde mig att, okej, Gud, du får den här tiden på morgonen, så får vi prata. Helt enkelt. Mm. Du får komma om du vill, men jag kommer vara där. Yes. Men vet du vad? Han kom då. Och det var det som var så häftigt. Och det var det som fick också mig att fortsätta med det hela. Liksom. Mm. Så det var fantastiskt. Och att det vart en sån uppmuntran till mig själv också. Jag menar, jag läste ordet och helt plötsligt så bara poppade upp. Liksom. Mm. Jag menar, jag gör inget speciellt, utan jag bara går upp på morgonen. Jag offrar lite av min sömn för att få vara med honom. Liksom. Mm. Och det krävs inte mer. Nej. Det krävs inte mer. Vill du höra Gud tala? Jag menar, det här är Guds ord. Gud är densamma igår, idag eller evigt. Yes. Så är det bara. Jag menar, läser du när som helst liksom, så kan du läsa någonting och du kan känna hur du bara poppar upp och du bara, wow, det där kändes som det talar till mig. Vet du vad Gud säger till dig just nu? Mm. Jag tror verkligen det. Jag tror för han ändrar inte på det han säger. Han står fast. Det är det som är så, det är därför vi kan tro på det han säger. Mm. För löftet om att han inte ändrar på sig när saker runt omkring kanske rubbar sig och kanske omständigheter tycks styra dig, men så kan vi också veta att han står fast. Mm. Han är robust och står där han står. Mm. Så, amen. Halleluja, Jesus. Halleluja. Gud är så god alltså. Ja, verkligen. Gud är så god alltså. Halleluja. Jag har också ett par bibelord här som jag bara gräver i, man sitter och har det här öppet. Psalm 46. Jag måste bara läsa det, för det går så bra. Gud är vår tillflykt och vår starkhet. Amen. Amen. En hjälp i nöden, välbeprövad. Mm. Därför skall vi inte frukta om än jorden skakar och bergen störtar ner i havsdjupet. Amen. Fatta vilken skräckfilm alltså. Mm. Om en jorden skakar och bergen störtar ner i djupet. Det är så här, liksom, det är day after tomorrow, det är alla de här skräckfilmerna. Det är värre än det liksom. Alltså seriöst, det finns massa skräckfilmer så här, om hur det kommer tsunami som kör över hela Los Angeles och såna här saker. Men här är bergen störtar ner i havsdjupet, det är ju hysteriskt. Mm. Mm. Men därför ska vi inte frukta. Om det ens blir världens värsta Hollywoodfilm på riktigt. Mm. Gud är vår tillflykt och vår starkhet. Mm. En hjälp i nöden, väl beprövad. Därför ska vi inte frukta. Alltså därför. Det handlar inte om hur jag känner mig, vilken dag det är, hur jag mår. Men det är Gud är vår tillflykt. Mm. Det är ett faktum, det är ett fast fakta. Amen. Och han är vår starkhet. Han, inte hur jag mår, inte hur min familj ser ut, inte hur många i min familj som är frälsta, inte hur mina barn mår. Det beror inte på om det finns knark i familjen eller om det går jättebra. Det är han som är det. Amen. Det är han som är det. En hjälp i nöden, väl beprövad. Tack Gud. En hjälp i nöden, väl beprövad. Det håller. Därför ska vi inte frukta. Om en jorden skakar och bergen störtar ner i havsdjupet. Vilket är det sjuka som man kan tänka sig på jorden alltså. Mm. Jag har tänkt den synen. Men därför ska vi inte frukta om än det sker. Mm. Det kommer inte ske. Mm. Först kanske sista dagen. Men då händer andra grejer också. Mm. Vi ska inte frukta, tack Jesus. Så jag kommer att tänka på ett ord där också när vi snackar. Andra Korinthierbrevet kapitel 3. Wow. Det står om det nya förbundets härlighet. Good stuff. Det kan man verkligen säga. Och jag kan faktiskt, jag känner att jag ska läsa det från vers 7 till vers 18. Mm. Om vi har tid för det. Det nya förbundets härlighet är rubriken. Mm. Så står det så här. Redan dödens tjänst, inristad med bokstäver på stenar, kom
med sådan härlighet att Israels barn inte kunde se på Moses ansikte för det strålglans, även om den glansen bleknade. Och det talar om när Moses fick stentavlorna. När han gick ner där så kunde inte folket se på honom av just härligheten som de behövde täcka ansiktet. Så står det vidare så här. Hur mycket större härlighet ska då inte andens tjänst ha? Det talar om att nu när vi går in i det nya förbundet efter korset så talar om att jag försöker visualisera där att Mose går upp på berget, talar med Gud, får stentavlorna. Mose är verkligen i Guds härlighet där. Han går ner det är så att Mose vet inte ens själv att han strålar av härlighet. Men han går ner där och folket, jag kan tänka mig, det måste vara så illa så att de måste ju täcka hans ansikte. Jag menar, det står inte väldigt, jag kollade här om dagen, det står inte väldigt så här detaljerat vad som skedde hos det, bara att de täckte över hans ansikte. Ja. Men det måste ha varit för starkt. Det var för starkt, de kunde inte se på den. Nej. I alla fall. Och så står det nu, hur mycket större härlighet ska det då inte en andens tjänst ha? Och det har vi. Det har vi, men jag ska fortsätta. om redan fördömelsens tjänst hade härlighet, alltså det gamla förbundet. Mm. Hur mycket rikare på härlighet är då inte rättfärdighetens tjänst? Mm. Den som förr hade härlighet har nu ingen härlighet alls jämfört med den överväldigande härligheten. Från det som bleknande kom med härligheten, hur mycket större härlighet har då inte det som består? Mm. För Moses, så, när han tog emot det, så det bleknade av efter en tid. Men här står det något annat. Det står att det består. Mm. Den som är i Kristus. Halleluja. Eller Kolosserbrevet talar om det. Det är i Kristus. Yep. Och därför består det. Också för vers 12 här. När vi nu har ett sådant hopp går vi helt öppet till vägen. Vi gör inte som Mose som satt en slöja för sitt ansikte för att Jesus barn inte skulle se hur det som bleknande försvann. Men deras sinnen blev förhärdade. Än idag är samma slöja kvar när de läser det gamla förbundets skrifter. Och den lyfts inte bort. Först i Kristus försvinner den. Mm. Och här talar den scenen. Ja, än idag ligger en slöja över deras hjärtan när de läser Mose. Men när någon omvänder sig till Herren tas slöjan bort. Amen. Mäktigt. Det är helt sjukt. Och så, det här brukar många tala om, men de läser inte andra. Men det står så här, vers 17. Herren är anden och där Herrens ande är, där är frihet, ett löfte. Ja. Ett löfte. Så, ja. Och så fortsätter så här i vers 18. Och det är det här som får mitt mind att blåa. Och alla vi som är obeslöjat ansikte ser Herrens härlighet. Som i en spegel, vi förvandlas till en och samma bild. Från härlighet till härlighet. Detta sker genom Herren anden. Amen. Och det, i perspektiv Christ. Får man ändå se så här. Att i gamla testamentet, så när prästerna gick in i tabernaklet där Herrens härlighet då kunde vara. Det var den enda platsen han beslutade sig för att hans härlighet skulle vara på. Om de hade så lite som en enda synd i deras liv. Mm. Vet du vad, då dog de på fläcken. För Herrens härlighet kan inte, det repellerar synd. Mm. Det går inte, alltså Guds härlighet går inte att vara i kontakt med synd. Men nu står det så här. Genom omvändelsen, på grund av korset. På grund av att Jesus stod och uppstod för oss och tog och vann dödens kamp. Så står det så här. Att när vi alla som är obeslöjat ansikte vi ser Herrens härlighet. Yes. Som i en spegel så förvandlas vi till en och samma bild. Från härlighet till härlighet. Halleluja. Och det säger vad som säger. Ordet är väldigt enkelt, anser jag ändå. Så jag tycker att läs det här du där också där hemma. Och tänk på det, meditera över det. Och du ska se. Mm. För ditt löfte, det säger ABC 1, 2, 3. Mm. Väldigt enkelt. Genom omvändelsen. Så tas den slöjan bort. Om du upplevt att du inte förstår, du har inte sett. Mm. Vet du vad? Det krävs inte bara en muntlig omvändelse. Där du säger, okej, förlåt. För det betyder inget. Du måste från ditt hjärta omvända dig. Mm. Och det är genom det som du kommer bli förvandlad. Det är så bra. Till en och samma bild. Jesus, aha. Och jag måste bara ta det. För i Uppenbarelseboken så står det. Det beskriver Jesus. För jag menar, Jesus är uppstånden nu. Och det talar om när Jesus kommer tillbaka. Vet du vad, hans ögon, de brinner.
Många kanske har hört att det känns som att det brinner när du talar. Jesus gjorde väldigt tydligt när han gick med Emmausvandrarna efter uppståndelsen. De förstod inte när de gick med honom att det var... Halleluja. Det var Jesus. Men efteråt så kände de att, vänta, vi sprang till i våra hjärtan. Och nu säger det att vi förvandlas till en och samma bild. Vi förändrar till att vi blir lika honom. När vi går, när vi talar Herrens ord, vi talar Guds ord, så kommer det brinna till i människors hjärtan. Och du kanske känner hemma att nu brinner det till i ditt hjärta. Och det är för att det här är Guds ord. Han är densamma igår, idag och i all evighet. Amen. Jag kan fortsätta länge som helst egentligen. Kör på ett tag till. Det här är så bra. Det här har den som tror. Och den som inte tror kan få ta emot det genom tron. Yes. Så är det. Du där hemma kan få det här. Och du som är kristen ledare som har tagit emot Jesus. Du har det här. Det här är inget skämt. Det står i Guds ord. Vi har så mycket. Vi har så mycket som har lagt ner i oss. Vi behöver bara... Tänk när vi vaknar upp och bara förstår vilken härlighet som vi har fått ner i oss. Amen. Det finns i brevet. Jag ber att era hjärta ska upplysas. Mm. Wow, mitt hjärta ska upplysas. Mm. Det som jag säger här, det är andra kunnings i brevet 3. Men alltså, kom igen. Mm. Det är så bra. Det är så bra. Det är så bra, Robin. Det sätts i perspektiv. Mm. För jag menar, vi ser så många ställen i Gamla Testamentet att när Herrens härlighet uppenbaras... Yes. Det sker till en medvetenhet av vad det du bär på. Att du känner att jag är inte värdig, jag kan inte ta emot det här. Det står bland annat i... Men det är vi inte. Nej, vi är inte det. Men vi är det genom Jesus. Genom Jesus. Men jag vill bara ta upp det här. I Jesaja 6 så står det, när Jesaja tar emot sin kallelse, så står det att himlen öppnar sig och han ser Herrens tron. Och då säger Jesaja, ve mig i vers 5, i kapitel 6, vers 5, så står det: ve mig, jag förgås, för jag är en man med orena läppar och bor bland ett folk med orena läppar. Och det talar om att han har bär på synd. Det är väldigt tydligt att jag tror inte det står här bara för att det ska vara fin text och för att det ska vara uppmuntrande. Att det står verkligen gammal svenska då. Vem är jag förgås? Jag dör. Jag försvinner. Jag kryper ner i marken och jag dör. Det är en profet. Det är en profet. Jag tänker så här, en profet är en ganska schysst kille liksom, som har ett bra sätt på Gud. Ja. Jag tänker att en profet, dör man bra. Ja. Men en sån person skriker vem är jag? Det är en vuxen kar. Mm. Jag bara tänker att han säkert faller in på marken också. En vuxen kar som är profet, vilket innebär att han går med Gud väldigt starkt. Mm. Han har ju liksom hur mycket bibel som helst. Han har skrivit jättemånga, stor del av bibeln. Och han skrivit. Han är bättre än mig. Och när han ropar, ve mig jag förgås. Mm. En vuxen kar. Det är starkt alltså. Ja. Det är starkt. Guds helighet är mäktig. Mm. Jag också bara tänker det ett ord. För det finns de som känner att, men jag är inte värdig att be. Mm. Jag är inte värdig att ta emot bönesvar. Jag är inte värdig att komma till Gud. Jag är inte värdig att gå till kyrkan. Nej, i kyrkan är alla så heliga. Nej, jag är inte värdig att gå till kyrkan. Jag är inte värdig att ta emot hans kärlek. Bra, du har helt rätt. Du har aldrig urskiljning. Du är inte värdig, inte jag heller. Men, så älskade Gud världen. Du måste, om du känner att du inte är värdig, håller du borta från Gud för att du inte är värdig. Bra, du har rätt. Du är inte värdig. Mm. Men det du behöver göra är att rota dig i Bibeln, i Guds ord, som säger att ingen är värdig förutom Jesus. Mm. Men han har gjort alla värdiga genom sin korsdöd, sin uppståndelse. Mm. Så genom honom så är du värdig, inte i egen kraft, men i underbara Jesus. Så helt rätt om du känner att jag är inte värdig, jag kan inte be och jag är så ynklig och sådär. Helt rätt, du har rätt. Du har andlig urskiljning, du har andlig skärpa, men du saknar Guds ord, Guds löften, Guds sanning, frälsningen, korset som är grund i våra liv. Ställ dig på den och ta emot allting från Jesus, från kungen, för han älskar dig. Och det ska du inte glömma bort. Och han säger, ja, visst du kanske är ovärdig, men hej, jag har gjort dig värdig. Jag har tvättat dig ren, jag har gjort dig fri, jag har frälst dig. Ta emot vad jag vill ge dig. Han har gjort så mycket för våra liv. Och det här, det är det som kallas för nåd. Amen. Nåd är ingenting som vi förtjänar när vi har gjort någonting bra. Nåd förtjänar vi inte alls, men han ger till oss ändå för hans kärlek. Det är gratis. Amen. Det är underbart.
Det här behöver vi ha i våra liv. Det här är stadgan. Det är grunden för frälsningen. Det är grunden för ditt och mitt liv. Och då kvittar det om vi känner oss värdiga eller ovärdiga eller allt sånt där. Det är strunt samma. Det är inte relevant längre. För Jesus har uppstått i härlighet och han har tagit oss upp till sina barn. Mm. Vi får ikläda oss hans kläder. Mm. Och då ska inte vi se på vem jag är längre. Vi ska se på Jesus. Och sen kommer han att förvandla oss till sin avbild. Mm. Och då, min vän, då blir det andra bullar. När du och jag förvandlas genom heliga andens kraft. Mm. När du och jag förvandlas till Kristi bild. Det blir andra bullar. Då snackar inte om hur värdig man är, hur ovärdig. Då har vi också genom dopet, vi har dött från den gamla människan och vi har uppstått i härlighet. Det är vem du är i Kristus. Och vart är det du står? Om han gav sin son, hur kan inte han då ge allt till oss som tror? Och vart är det du står? Hjälp mig. Men det är så bra i alla fall. Ja, det är kanske det är så bra. Är det Matteus 7? Nej, det är inte det som säger det. Men det är så bra. Vi har fått det här, Jesus. Jag fattar. Jag tycker också det står vid. Menar, det finns så mycket, det är Guds ord och det är levande när du läser det med insikten av att anden ger liv till ordet. Mm. Så fortsätter det så här senare i vers 4, eller i kapitel 4, vers 6 så står det. Det fortsätter tala om härligheten, vad som sker och att... Och allt det här, och det står det från vers 5. Mm. Vi predikar inte för oss själva utan Jesus Kristus som Herren och oss som era tjänare för Jesus skull. Gud som sa det, ljus ska lysa ur mörkret. Han har lyst upp våra hjärtan för kunskapen om Guds härlighet som strålar från Kristi ansikte ska sprida sitt ljus. Och det här talar också om någonting som man kanske inte hör så ofta. Mm. Att ljus... Det står att ljus ska lysa ur mörkret. Mm. Och många gånger ska vi uppleva att vi går genom dödsskuggans dal. Men det här kommer ge ett nytt perspektiv till dig nu. Att när ljuset lyser på mörkret så blir mörkret, det blir till ljus. Mm. ABC 1-2-3. Bibeln säger väldigt, väldigt tydligt att när ljuset lyser på mörkret, det står vidare senare i Efesierbrevet kapitel 5 så står det så här. Vers 13. Men allt som avslöjas av ljuset blir synligt. För allt som uppenbaras är ljus. Mm. Och vi vet vad som är mörker. Det är vår synd, vår skam. Det mörka vi bär på helt enkelt. De situationer och omständigheter vi kan gå in i kan vara mörka. Men Bibeln talar om här att när vi låter ljuset lysa på mörkret så blir mörkret till halleluja. Ljus. Yes. Amen. Och det är inte alltid, ibland ber vi att någonting ska försvinna på en gång. Mm. Men det ger, alltså i Psalm 23 där det står, där David talar om att Herren är min herde, mig skall inget fattas. Yes. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Men om jag än vandrar i dödsskuggans dal, vet du vad, då fruktar jag inget ont, ty din käpp och stav, det tröstar mig. Ljuset som jag håller i min hand, hans ljuset stav, hans ljuset käpp, det tröstar mig. Och du ska veta det där hemma. Du ska veta det. Mm. Att befinner du dig i en mörk situation, i sjukdom kanske, i människor som har gjort dig illa, familjer, relationer som har brutit sönder, så ska du veta att när du låter ljuset lysa på ditt mörker så blir det ett vittnesbörd, det blir kraft att få lysa ut ljus till andra människor. Du ska se, det är din situation, jag lovar dig, om du ser på det här just nu så ska du veta. Att låter du Herren få lysa på den situationen. Om du bara låter ge det till honom. Så lovar jag dig att det ska få en ny kraft. Och jag kan ta egna vittnesbörd där det har skett i mitt eget liv. Där situationer har tyckts som att det, jag kan inte hantera det i mig själv. Min mamma gick bort för en tid sedan. Och under den tiden så... Det var första gången jag fick höra Gud tala med. Det är en rolig historia. Jag hade lämnat Gud 24 timmar tidigare. Under den här tiden. Jag bestämde mig för att lämna honom. Så kom så på ett vänster och höger. Och så helt plötsligt befinner jag mig ändå på en plats i en församling.
som en kompis tog med mig till, och jag brydde mig inte egentligen. Och jag upp och under låtsången där, jag står och bara bryr mig inte. För jag har lämnat Gud för 24 timmar tidigare. Så hör jag hur Herren säger att allt det du känner, allt det du bär på, den smärta, den aggressionen, de tankarna du bär på, de orden du vill säga till mig, allt det du känner på insidan har jag känt en gång när jag dog för dig på korset. Ja. Och kastar allting på mig, så kan jag bara ge tillbaka kärlek. Ja. Och jag har redan dött för det en gång, så jag kan ta det en gång till, sa han till mig. Och så fortsatte han. Men kastar du bort från mig, så kan jag inte göra någonting åt det. Jag kan inte tvinga dig att kasta det på mig. Men kastar du bort från mig, så kan jag inte göra någonting åt det. Och du vet, jag brister ut i gråter. Och jag faller till mina knän. Bara, Herre, förlåt mig för att jag syndat mot dig. Förlåt att jag ens tänkte tanken att lämna dig. Och så hör jag han säga ju. Jag säger, Herre, du vet att jag älskar dig. Du vet att jag älskar dig. Och så hör jag säga, jag vet att du älskar mig. Det är därför jag pratar med dig. Och det var mitt under tiden. Min mamma fick en stroke den 27 november 2016. Och så levde hon i 5 månader. Och det var mitt under den här tiden som jag befann mig i ett sådant mörker. Och jag kunde... Trots att jag ändå hade någonting på insidan som lyste. Och sen så talade Herren till mig om det här. Och då visste jag att oavsett vad som sker med min mamma, så kommer Herren att ta hand om det. Han håller det i sin hand. Och mycket väl. Och sen så gick hon tyvärr bort. Sen 4 månader efter det tillfället. Men redan fort så började jag se hur jag började få liv på insidan. Mm. Wow. Och hur det blev en sådan kraft. Och att hur den kan... Jag vet inte hur din situation ser ut. Jag har ingen aning om hur din situation ser ut. Men jag vet att om han kunde göra det i mitt liv, så kan han göra det i ditt liv. Jag lovar dig det. Och det blev ett sådant vittnesbörd jag fick redan höra. En tid senare efter att det där skedde, så kunde jag ändå... Jag kunde vara mig själv och jag kunde vara glad, jag kunde skratta. Och folk kom fram till mig och bara, Robin, du får må piss. Mm. Så de sa, du får må skit, du får slå i väggen om du vill. Och jag bara, jag behöver inte. Visst, jag gråter ibland. Mm. Men jag har en sådan glädje på insidan som jag inte kan förklara. Och jag vet inte var den kommer ifrån. Men jag vet vart den kommer ifrån. Det blir så mycket ord här. Men jag vet vart den kommer ifrån. Den kommer från ovan. Och det talar om det här. Att när ljuset lyser på ditt mörker eller på mitt mörker, så får det en sådan kraft. Det får ljusets kraft. Att vara ett sådant vittnesbörd för så många människor. Och inte bara för dig själv. För vi vet att vi har vårt mål, vi har vårt fokus på något annat, på något högre. På himlen, på Fadern. Det är där vårt perspektiv sitter. Det är där vi riktar vår syn. Vi riktar vår syn mot korset. Som har gjort allt, som har dragit sin linje i sanden. Och gjort en ståndpunkt i historien. Som säger att allt. Vare sig det som har skett eller det som kommer att ske. Kastar det på mig. Så kan jag inte göra något annat än att ge tillbaka kärlek. Så det där kommer från ingenstans nu. Tack att du delar. Så mycket. Men jag tror verkligen att det finns så många som befinner sig i situationen i mörker. Och de, många gånger får man höra att vi ber bort mörkret, vi ber att det ska försvinna. Men vet du vad, jag tror att det finns en sådan kraft. Mm. Jag tror att det finns en sådan otrolig kraft. Att när vi låter... För det finns så många olika sätt genom historien, genom Bibeln, så vi ser hur Herren arbetar. Ibland så försvinner någonting. Våra fiender bara försvinner från ingenstans. Men ibland så kan det ge ännu större kraft. Och att vi får besegra det genom honom. Jesus, mäktigt. Det är helt sant. Ja, så... Helt sant. Så ta med dig där hemma. Och... Vi kastar allting på honom, som du sa, som han sa till dig. Det är så starkt. Mm. Det finns verkligen en sån frid och glädje och kraft och en källa i Jesus. Mm. Mitt i allting. Och därför behöver inte vi oroa. Så jag bara känner också, går mycket med det här Jeremia 17, vet, trädet. Alltså sagan där man som har sin förtröstan på Herren. Mm. Han är som ett träd som är planterat vid vattenbäckar. Det fruktar inte om ett torrt år kommer, står det. Det är inte så här,
om ett torrt år har varit så gick det bra i alla fall. Inte det det står. Nej. Om ett torrt år kommer. Det vill säga att man ser mörker vid horisonten. Det är på väg. Man säger, uppero, jag går in i problem. Mm. Tänker man, gud, det finns inte här. Jag går in i problem. Nej, men det här trädet säger, om ett torrt år kommer. Det vill säga att man äster solen säger, oj, nu går det åt skogen. Mm. Och det går bara kommer närmare. Det går närmare, det går mer utför. Det går mer, ännu mer utför. Men det här trädet fruktar inte. Även om, så det står inte så att det kommer aldrig gå ut för det här trädet. Det kommer gå bara bra, bra, bra. Nej, om ett torrt år kommer och man märker bara upp det. För annars när vi som kristna vi kanske blir jätterädda igenom. När det kommer, bara, åh, nu går det åt skogen. App, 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 nu vad händer? Och så går vi igenom. Sen hela vägen igen så är det jättejobbigt. Och vi är i den här dalen och det är jobbigt, jobbigt. Och sen så kommer vi ut i dalen och tänker vi, nej men just det, jag överlevde i alla fall. Det gick ju ganska bra ändå. Mm. Vi pustar ut. Efteråt pustar vi ut. Mm. Men om jag får trösta på Herren så behöver inte vi pusta ut och bara, åh, det gick bra ändå. Vilken tur. Ja, jag visste det i alla fall. Gud var ju med mig. Mm. Och säger man, man skryter i efterhand. Men hallå, i förväg, när vi går, märk att oj, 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 nu börjar det gå illa här. Nu händer någonting, det kommer ett torrt år. Mm. Trädet fruktar inte. Mm. För du vet att ha sina rötter som går ner mot bäcken. Du har sin förtröstan på Herren, står i Jeremia 17 och i psalmet så står att den begrundar Herrens ord dag och natt. Mm. Så när ett torrt år kommer, fruktar inte. Mm. Under det här torra året så fruktar inte. Det bär utav så bara, det bär alltid gröna blad. Mm. Det vissnar inte ens. Det bär alltid frukt i rätt tid. Också hela vägen igenom. Så inte ens på förhand. Vi vet vem vi är i Jesus. Men det är tufft att gå igenom det. Och tack att du delar den här storyn. Och jag har gått igenom samma sak 2 gånger. Och det är hemskt. Men Gud bär. Gud bär. Jag älskar Jesus. Inte bara att jag älskar honom för att han är Gud. Jag gillar vem han är. Han är fantastisk. Vi ska ta en break. Vi har nog snackat lite för länge om vad vi har tänkt oss. Men det här är så bra. Hörrni, men tack att du delar verkligen. Men hörru, vi ska be mer för dig. Vi har en hel timme kvar. Vi ska sitta här och Gud är här så starkt. Jag tror att han kommer ge oss så mycket mer ikväll. Jag tror för mirakler. Jag tror för att Herre kommer också torka tårar ikväll. Jag är helt övertygad om det, för att det är det som sker redan. Så bara sitta och ta emot. Var kvar. Vi ska höra på en hälsning här. Och sen är vi alldeles snart tillbaka. Och skicka in dina bönämnen också. Vill du ha telefon, vill du ringa in så kan du göra det också för den delen. Ring till 08-677-7676. Så finns det alltså 2 telefon där. Och är det bönämnen så kommer det in till vår studio sen. Så du kan ringa in, du kan smsa in. Och på Facebook så kan du skriva in. Och vi bara fick, bara innan vi bryter här, ta paus. Så jag älskar Facebook och responsen som ni tittare ger. Jag får ett bibelord som inte har kommit ihåg. Kommer du ihåg det? Jeremia. Att man fick allting i Jesus. Yes. Och halleluja för Facebook. Och Magdalena Sandholm, är du kvar? Men Magdalena, hej hej på dig. Du skrev så här, och det här är ju helt rätt bibelord. Romarbrevet 8, frågetecken. Absolut, det var det jag tänkte på. Så nu läser jag det, och sen tar vi en paus. Tack för tittare som hjälper mig, men jag... glöm bort vilka bibelord jag vill tala om. Romarbrevet 8:32. Och det tar vi en paus med här. Lyssna på det här nu. Han som inte skonade sin egen son, utan utelämnade honom för oss alla. Hur skulle han inte kunna annat än att också skänka oss allting med honom? Gud välsigne dig. Vi är snart tillbaka. Hallå älskade syskon i Kristus i Sverige och Norge. Jag vill gratulera er Vision Sverige. För 4 år har sänt ut fantastiska tv-program över hela Sverige. Och både på persiska och engelska och svenska och så vidare. Och jag vill tacka Gud för varenda en av er. Och tacka varenda en av er som stödjer Vision Sverige. Gud har välsignat er och det kommer han fortsätta med det i Jesu namn.
Amen. Vill du ha mer kraft i din vardag ska jag ge dig det du behöver. Och jag vill att du håller i hatten. För jag tror att det enda du behöver för att verkligen gå i kraft, det är att vara dig själv. För grejen är så här att det handlar inte om dig. Det spelar ingen roll om vem du är, eller vad du har gjort, eller vad du har liksom. Utan det handlar om Gud liksom. Och så här står det i Jesaja kapitel 60, vers 21. Att då ska alla ditt folk vara rättfärdiga och besitta landet för evigt. Som ett skott av min plantering, som ett verk av mina händer för att förhärliga mig. Så grejen är så här, det handlar inte om dig utan det handlar om honom. Och det kan vara så här att du nu protesterar, bara va? Alltså William, du vet inte vem jag är, du vet inte att jag kan ju ingenting liksom. Och då skulle jag bara vilja säga så här att Gud kan göra så sjukt mycket med ditt ingenting. Tänk bara på när Gud skapade den här världen. Han skapade allting du ser, allt det du kan ta på just nu, ur ingenting. Så vad kan han då inte göra med det som du har som inte är ingenting liksom? Så jag skulle bara vilja uppmuntra dig till att vara kraftfull i vardagen genom att bara vara den du är, den som Gud har skapat dig till att vara. För om du gör det, om du börjar inse och gå på det som Gud har lagt på ditt liv, då kommer ditt liv aldrig mer vara detsamma igen och du kommer ha kraft genom varje dag och varje omständighet. Gud välsigna dig. Yes, hörru, jag vill bara uppmuntra dig här att bli en partner med oss på Vision Sverige. Vi har fyllt 4 år och under de här 4 åren har vi inte talat så mycket om ekonomi och vi vill helst inte göra det, helst inte alls, men vi behöver såklart ekonomiskt stöd. Men det handlar inte så mycket om att vad vi behöver, utan det handlar om vad vi vill ha, inte dina pengar och sådär, men vi vill att du står tillsammans med oss. Det längtar vi efter. Vi får stå tillsammans armkrok. Och det vill vi bygga upp en Vision Sverige-familj. Jag vill erbjuda dig att få vara med i det. Att stå tillsammans med vårt arbete. Att det får bli ditt arbete också. Och framförallt så är det ju Guds arbete. Idag, om vi talar hur det ser ut i dagens läge, så har vi behov av 3000 eller 2-3000, vi har lite olika mål. Men egentligen 3000 upp till 4000, jag har sagt 2-3000 förut. Det är ungefär vad vi har som våra delmål. Men kan vi få in en 4000 partners så hade det varit väldigt bra start. För då hade vi täckt allt vad vi kostar. Och då räknar jag partners som kanske ger i snitt då mellan 100 och 150 kronor per månad. Ungefär så räknar vi. Så det beror lite grann på hur mycket folk ger och sådär. Men ungefär dit behöver vi nå som ett första steg. Då kan vi täcka det som vi kostar varje dag, varje månad, varje år. Idag har vi ungefär 70 partners. Jag tror att jag räknade till 72 partners sist. Och de här 2 veckorna så har vi ett mål, en bön. Framförallt till Jesus. Och sen får vi se hur det går. Jag tror att Gud ändå förser. Han försörjer. Och vi knackar på den här dörren. Herren beställer. Herren betalar. Men jag vill fråga dig. Vill du stå med oss? Och vara en partner med oss? Med en månadsgåva varje månad. Vi är tacksamma för engångsgåvor också. Du kan om du vill det också swisha in en gåva. En gång per ja, när du vill. Du får gärna göra det nu också. Jag vill framförallt sträcka mig ut till dig som vill bli en partner och säga till dig som tittar. Om du tycker om det här programmet, om du gillar vad som händer här, det som vi tror på, det som vi brinner för. Om du har sett oss och känner i vårt DNA och du vet vart vi är på väg och vi är inte klara. Vi vill se mer. Det här är bara början. 4 år är ingenting när man startar en ny kanal. Så det här är bara en liten början, en försmak. Vi är hungriga efter att se mer. Och vi vet att Gud har kallat oss. Vill du vara med? Jag vill sträcka mig till dig i så fall. Och bli en partner med oss här på TV Vision Sverige. Med en månadsgåva. Och det kan vara en 50-lapp. Det kan vara en 20-lapp. Om det är mycket för dig så kan du ge det också. Vi är tacksamma för det. Eller om du kan ge 100 kronor.
En del ger 250 kronor, en del ger 500 kronor till och med. Och för mig tycker jag att det är mycket, men för en del är det lite. Det är hjärtat, va? Och vi är så tacksamma för alla gåvor. Det kommer in gåvor på 15 000 ibland som är bara... Jag bara tänker så här, hjälp. Att människor ger. Jag är så tacksam att få vara med på det. Och vi är många här som bara ser de här gåvor som kommer in och säger wow. Men vi behöver såklart mer. Det är ett stort arbete. Och det kostar såklart. Det är ingen nyhet. Allt i Guds rike och allt i världen kostar. Vill du stå med och vara med och bygga? Bygga för Sverige. Rusta för väckelse. Jag har tro för väckelse. Idag ser ekonomin ut så att vi har ett stöd från Vision Norge. TV Vision Norge är, som du kanske vet, våran moderkanal. Det är de som har fött fram den här kanalen och fortfarande bär här i sitt sköte. I Norge har vi 10 000 partners. Varav vissa är svenskar faktiskt, men de allra flesta är ju norrmän som finns med och bär. Och jag tänker, om Norge, där de är 4,5 miljon invånare, om de på Vision Norge då, sen har du ju andra kanaler också där i Norge, så att Sverige är inte ens om att ta fler kanaler, utan det har man också i Norge, och det är en välsignelse, tror jag. Jag älskar det. Jag tror att Gud har någonting spännande på gång i Guds rike. Väldigt spännande. Och det är kul att vara med. Och jag är förundrad. Men vi ska inte tala om det egentligen. Men jag tänker, om de i Norge kan få, under 15 års tid har de byggt, men de har 10 000 partners, 10 000 människor som är med som partners, och de allra flesta av dem då ger varje månad, de ger regelbundet. Och de är 4,5 miljoner invånare i Norge. Och de är ungefär lika stor andel kristna som i Sverige, ungefär. Om de kan få 10 000 invånare, eller partners, kan inte vi då få 100 partners? Det är mycket mindre. Kan inte vi få 1000 och kan inte vi få in 2000? Jag tror att det är möjligt i vårt land. Jag tror att Gud kan göra under och mirakler. Jag tror att Gud kan resa upp. Han har rest upp redan väldigt mycket. Jag tror att Gud kommer resa upp väldigt mer. Och känner du i ditt hjärta att jag vill vara med? Det här är möjligt. En kan inte göra allting, men många kan göra något och till och med rent av väldigt mycket. Och vi når ut så otroligt genom det här mediet. TV håller inte på att stödja, det håller på att flyttas. Det håller på att växa. Men vi står på, vi går framåt, framåt, framåt. För att Sverige behöver höra evangelium. Sverige behöver Jesus. Sverige behöver få rustas upp i tron, bli lärjungar. Och Sverige behöver få se lärjungar som blir rustade, så att de i sin tur gör lärjungar som gör lärjungar och så vidare. Och jag vill också se ett Sverige som faktiskt sänder ut missionärer igen. Vi har gjort det förut. Vi ska göra det igen. Jag tror att det är Guds kall. Vi är dags att börja gå. Vi måste börja gå. Vi måste börja gå. Så vill du vara med en partner med det här, så vill jag uppmuntra dig att bli det. Bli det, verkligen. Med valfri gåva. Det som du känner. Det finns ingen krav på hur mycket eller lite du ska ge. Det som du känner att du kan ge. Vill du stå med? Och det är också att du står med som bönepartner. Att du står med. Det handlar om andliga beskydd och de här bitarna. Vi står tillsammans i Guds rike. Att vi bygger någonting som är mer än bara en liten grej. Något personligt ministry eller sådär. Vi bygger en stadig grund i Sverige för väckelse. Så bli en partner. Jag vill verkligen säga ut till dig som tittar här. Och vi har de här två veckorna där vi har ett delmål. Vi testar Herren. Vi knackar på dörren. Kan vi från 70 komma upp till 170? Kan vi få 100 nya partners? Och det innebär 50 stycken nya partners den här veckan. Och egentligen skulle det innebära idag 10 partners idag. Det ber vi om och det funderar vi på. Det undrar jag, är det möjligt? Vad tror du? Vill du vara en partner? Du som tittar just nu. Vill du bli en partner? Kan du vara en av de 10 den här dagen som ger en gåva? Efter ditt hjärta, efter vad du kan ge, efter vad du vill ge. För Gud älskar en glad givare, inte en ledsen som känner mig sur och häva för mycket. Men
det som du kan ge. 50 lapp, 100 kronor, 150, 200 kronor. Det som du vill ge varje månad. Smsa in, ring in. Gud välsigne dig och din gåva och hör ni tillsammans. Så tror vi Jesus om mirakler för Sverige och väckelse i vårt land. Jag vill se Sverige frälst. Gud välsigne dig och tack så otroligt mycket. Och vi har bett, vi har talat om massa bibelord. Det var helt oplanerat. Men Gud är så god alltså. Och tack att du delade. Det är ju tuffa grejer som du var med om verkligen. När din mamma dog. Och jag har varit med om samma sak. Båda mina föräldrar har dött väldigt tidigt. Min pappa blev 43 bara och mamma blev 56. Mm. Och det är ju för tidigt. Mm. Och det är en sorg. Mm. Men jag har känt likadant som du. Verkligen, att mitt i sorgen så finns Jesus där och ändå förvandlar. Och det finns ett enormt hopp i det. Som är så kraftfullt och så starkt. Och vi saknar ingenting i honom. Mm. Det är mäktigt. Mm. Halleluja. Det är också en lärdom är att många gånger det är lätt att tycka om smärtan. Mm. De som har varit där vet ju det att det är lätt att bli bekväm i sin smärta. Precis. Men att det finns två, jag har kommit fram till att det finns två alternativ när någonting sker. Att, men som vi säger, allt har tid. Så du kan låta smärtan gå igenom dig eller så kan du låta smärtan stanna kvar i dig. Men det är som, jag menar, Guds ord säger att jag menar, kasta alla dina bördor på mig och jag ska ta hand om dem. Amen. Kastar vi också det så går det, det tar inte så där. Men om vi låter det gå igenom oss så kan det bearbeta oss och det kan göra oss starkare. Så är det. Och vi kan, jag är ändå så tacksam för det som har skett i mitt liv. Jag menar, jag kan inte ändra på någonting. Jag kan inte önska att det var annorlunda. För det är så här, då grottar man bara ner sig i en paradox som inte finns. Liksom. Men om man kan se liksom att ja, det har skett. Mm. Det mörka har skett, det jobbiga har skett, det hemska har skett. Men vad säger Guds ord om det? Yes. Vad säger Guds ord om det? Så mäktigt. Och det är det enda vi har. Aldrig glömma. Det är Guds ord, det är det första och det sista. Som du säger också, det är det första. Det är så bra att börja med det på morgonen och avsluta med det på kvällen. Mitt första intryck och mitt sista intryck. Varje dag. Mm. Det är så bra. Men det bygger upp. Det är så här. Yes. Det är verkligen. Mm. Ja, det är en kraft. Halleluja. Mm. Men grabbar, vi behöver be. Ja. För att det kommer så mycket bönämnen. Ja. Och på sms, sen vi bad sist, kom det in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bönämnen där. Det kom in en bönämnen här på Facebook. Så vi behöver be. Ja. Vi ska göra det. Mm. Absolut. Redo. Ja. Och så vi ska be nu att ta tid i det verkligen. Och där är vi bara kliver in i bönen. Jag har bett tidigare idag och ikväll då. Vi ska be för dig så bara där du är och behöver förbön så skriv in. Och vi bara följer anden just nu. Vi kommer ta det som har skrivits här och jag vill bara be att du som tittar just nu och att vill du vara med oss och be? Att vi inte bara ser på när vi ber, men att du, alltså vi får be tillsammans just nu. Du och jag, och Mikael och Robin, att vi vill be tillsammans. För Gud han är överallt. Där två eller tre samlade i hans namn är mitt ibland oss. Att han kommer komma hem till dig också. Även om du är ensam så kommer du överens om oss. Nu ber vi. Då kommer han komma hem till dig och ställa sig framför dig. Kommer få se hans ansikte idag. Så vi bara fäster blicken på Jesus. Och tackar dig att du är så underbar Jesus. Halleluja. Halleluja. Vi älskar dig Jesus. Du är så värdefull för oss. Mm. Prisa dig. Kino rokona ratadanasha. Tack för alla dina löften Jesus. Vi ska be för att som kommit in här. Och tack Jesus. Tack Jesus Kristus. Vi prisar dig Fader. Halleluja. Innan jag ska bara kolla vad som kommit in här. Jesus. Vi ska be för en som har barn och en är i ett familjehem. Jag tror ska komma hem. Vill du be för det Mikael? Herre. Jesus. Tack Fader för att du kommer med trygghet in i en situation som skakar. Fader där allting rasar. Där mörkret verkar som
tätast. Där kommer du med ditt ljus och du gör det mörkret till ett ljus. Fader, jag tackar dig för den här situationen, att du ska komma in och vända på den situationen just nu i Jesu namn. Att du kommer med en lösning på det här problemet här. Att du kommer med välsignelse och berör de här barnbarnen, Fader. Kom här, kom och lös dem just nu. Kom och frigör dem just nu, Herre, i Jesu namn. Tack, Fader. Jesus, jag älskar dig. Tack, Fader. Jag ber för Unn, krogen. Be för mig, helande hela kroppen. Och är där kvar på Facebook, så räck ut din hand mot där det har ont just nu. Är det hela kroppen? Nej, kan inte på din kropp bara. Så bara frös att helande just nu, Jesu namn. Tack, Herre, att du bara hela den här personen, Fader. Bara förlösa helande just nu. Tack, Jesus, för kraft som får gå ut. Upprätta kropp och själ och hela kroppen, från tårna till huvudet. Allt smärtska bort. Tack. Allt som gör ont, allt som är sjukt. Tack, Herre. Hela det i Jesu namn. Just nu. Just nu. Stefania, ska be för dig också. Herren älskar dig, att ta hand om dig. Han har en sån underbar plan för ditt liv. Jag bara känner hur han säger, jag sträcker ut min hand till dig. Stefania, vill du sträcka ut min hand, din hand till mig? Jag vill fatta din hand och gå med dig. Jag har varit långt borta från Herren en stund, men han tar tillbaka. Du får pröva det här om det stämmer eller inte, men jag bara känner att han kallar tillbaka till sig. Och han vill börja springa på vattnet med dig. Tackar dig för att du älskar Stefania så mycket. Tack, Jesus. Och Unn på Facebook, berätta hur det går. För nu har jag bett för dig. Och om det fortfarande gör ont, så ber vi en gång till här. Vi ska se helande. Men jag tror också att Herren kommer verka i dig. Så bara var kvar i bön just nu och ta emot från Jesus. För han välsignar och han helar. Vi tar några bönen. Vi kan ta dem snabbt här och bara be igenom de här sakerna. Yes. För vi har ganska många. Så här är en som skriver så här: be för mig, jag har mycket ont i både kropp och själ. Be att alla lögner om min son ska avslöjas. Vill du be för det, Mikael? Ja, Fader, du kommer med sanning just nu, Herre, och bryter den här lögnen, Fader, i Jesu namn. Vi går emot en lögnens ande, Fader, just nu. Just nu befaller den lögnens ande att släppa i Jesu namn. Jag tackar dig, Herre, för att du kommer med helande. Helande till ande, själ och kropp, Fader, att du plåstrar om, att du vårdar, att du tar hand om och smörjer de såren, Fader. Jag tackar dig just nu. Tackar dig just nu för att de såren ska läka. Och istället för att göra ont, så ska de vara ett vittnesbörd för ditt ljus, för ditt mirakel, för din vilja och din läkedom, Herre. Jag tackar dig för att du kommer in just nu och gör det här, Fader, i Jesu namn. Unn här, Kroghän skriver: prisa vara Herren, närvaro kommer. Tackar dig för Gud, tack för att du får börja någonting. Att du bara fyller Unn ännu mer med kraft just nu. Fullsätterande i namnet Jesus. Kraft. Också till alla som tittar, gå ut med kraft just nu. Heliga Ande, kom, jag älskar dig, Herre. Din närvaro. Robin, vill du be här för den här kvinnan med grön starr på bägge ögonen? Fader, jag tackar dig för den här kvinnan, Fader. Tack för att du har format henne, Fader. Du vet exakt hur hon är skapad, Fader. Du vet exakt bara varenda centimeter av hennes kropp, Fader. Du vet hur hennes ögon, Fader, ser ut, Herre. Jag tackar dig för den här grönstaren, Fader. Jag tackar dig, Herre, att du vet exakt hur nya ögon kan se ut, Fader. Så jag tackar dig, Herre, att du har kraften att sätta dit nya ögon, Herre. Så att hon ser på ett nytt sätt, Herre. Hon ser på ett nytt sätt, alltså att hon inte får ha de här besvären längre, Herre. Utan att hon kan bli fri från den här sjukdomen. Hon kan bli fri, för den sonen har satt fri. Den är sannoliken fri, Herre. Så jag tackar dig för dina löften, Herre. Och så ber hennes man som har gråstar. Hela det i Jesu namn, Fader. Tack för att gråstar ska försvinna. Helande i Jesu namn. Friska ögon, ny ögon i namnet Jesus. Amen. Amen, amen. Tack för Jesus, Jesus. Halleluja, vi ska också be för en person. Vet ej vem min pappa är. I kyrkboken så står bara min mammas namn. Första frågan i klassen när jag steg in i skolbussen när jag var liten här, vad heter din pappa? Kunde inte svara. Det var ett hål i bröstet på mig.
Och det har varit mycket grejer. Men jag ber att Herren tar hand om dig. Att Herren vill signa dig. Du ska få frid. Det spökar hemma hos er där. Jag ber att Herren bryter det. Och så bara ge dig ett tips och bara råd rätt. Ha på lovsång i huset. Dygnet runt. Spökar det. Man kan be, man kan smörja med olja och göra massa saker. Men gör så här först och främst. Ett, var inte rädd. För att är du frälst så har du Jesus. Då behöver inte du vara rädd för någonting. För att han är med dig. Så det är det första. För det andra, ha på lovsång. Lovsång är lovprisning uppåt i himlen. Vi kan ha på en dator eller en iPad eller en telefon. Eller en TV, smart TV kanske. Så ta på YouTube. Gå in där, det kan vara lovsång eller en serieskiva. Så ha den på repeat. Du kan ha den svagt någonstans i ett hörn i huset eller på hög volym. Men ha på lovsång hela tiden. För att det tycker inte demoner om och det älskar den heliga ande. Och sen så börjar du be det här och tacka Gud för hans närvaro. Tacka Gud för att Gud är Gud i ditt liv. Att ingen demon är Gud i ditt liv. Att det är Gud som är Gud i ditt liv. Att Jesus är Herre. Och proklamera honom som Herre i hela huset. Säg att det här är Jesus, det här är ditt hem. Kom Herre till mitt hem och städa ur här. Och be så. Och framförallt fäst blicken på Jesus. Vet om att du är frälst. Vet om att han älskar dig. Och att du har fullständig frid i honom. Att ingenting kan rycka oss från hans hand. Romarbrevet 7. Bara liksom gör det. Vila i nåden. I hans kärlek. Och börja be. Och sen kan du kan ringa in ifall du behöver hjälp också. Men gör det. Ditt grundtips. Några små basic saker. Vi bara ber om frid i Jesu namn. Att heliga ande ska komma över dig och välsigna dig verkligen. Och du ska verkligen få bli fylld med Herrens frid. Du ska få bli en fyrbåk av frid. Och också bara talar ut det över ditt liv och ditt hem och din familj. Att Jesus, han är fridsfursten. Sar shalom. Och han kommer regera ditt liv. Ge dig helt själv till honom. Lägg ner allting för honom. Ta emot honom i ditt liv. Han älskar dig. Du ska få bli fri. Jesu namn. Jesu namn, Fader. Halleluja, pappa. Helige ande. Jag ska också be här, Mikael. Be för min man. Han har slutat röka men har svår abstinens. Och själv är jag sjukskriven på grund av mobbing på min arbetsplats. Jag behöver ett nytt jobb. Vill du be för det? Fader, jag tackar dig, Herre. Att du kommer med frihet just nu. Frihet på djupet, Herre. Jag tackar dig, Herre, för att du lyfter av det här av hennes man, Fader, just nu. Att du lyfter av det helt och hållet, att ingenting ska finnas kvar, inga rester av någon form av abstinens eller någonting, Fader, utan att allt ska vara fullständigt borta, Fader, att han får känna den friheten. Jag tackar dig, Herre, för ett nytt jobb också. Att du har en tanke och en plan för henne. Att du har en lösning in i varenda låst situation, varenda låst relation, Fader, så har du en lösning, Fader. Jag tackar dig, Herre, för att du kommer att lösa den just nu. Att du kommer att rycka in i den situationen just nu, Herre. Jesu namn. Heligande kom. Vi ska be för Andreas som lider svårt efter en jobbig skilsmässa. Vill du be för det, Robin? Jag kom in ikväll, så att du som sitter och tittar, ta emot det här. Och har också varit med om skilsmässa, du skriver inte in det här, men du känner igen det här. Det här berör dig. Robin kommer be för dig nu, så bara ta emot Herrens beröring just nu när Robin ber. Herre, jag prisar dig, Herre, för ditt namn, Fader, och för allt det du har gjort här. Och du vet, Herre, om någon hur det är att gå igenom en skilsmässa, Fader, genom syndafall, så vet du exakt hur det känns, hur det är att bli frånskild från någon, Herre. Så jag tackar, Herre, att du ser de här situationerna, Fader. Du tog dem på korset, Fader. Du tog den smärtan, du tog den sorgen på korset, Fader. Du säger i ditt ord, Fader, att om vi kastar våra bördor och våra smärtor på dig, Herre, så tar du hand om dem, Fader, och du ger bara tillbaks kärlek, Fader. Så jag tackar dig över den här situationen. Herre, det du kan göra, Fader, med din kärlek som är utöver allt förstånd, Herre. Okay.
över allt förstånd, Herre. Jag tackar att du bara kan komma till Andreas också, specifikt här i hans situation, Herre. Hjälp honom, Fader, och led honom, Fader. Herre, du är vår hjälpare, Herre. Du tar oss nästa steg framåt, Fader. Det var inte din originalplan, Herre. Men vet du vad? Det finns en väg framåt, säger Herren. Det finns en väg framåt från det här. Gå med mig, vandra med mig, säger Herren. Prisa dig, Herre, för det ordet du har till Andreas, Herre. Och till de andra också, Fader, som går igenom liknande situation, Herre. Kom till dem, Herre. Med din kärlek och med din frihet och med din frid, Herre. Frid över sinnet. Kristus Jesus. Prisa dig för det, Herre. Frid över sinnet. Amen. Vad tar jag emot just nu? Den frid över sinnet, Herre. Frid. Wow. Välsignelse och glädjens olja över dig. Där det inte fanns någon glädje, men jag vet, glädjens olja ska komma över dig. Det handlar inte om att det varit så kul förut, men det handlar om att den heliga ande är så god mot dig. Halleluja. Mot glädjens olja mitt i dalen. Det handlar inte om att se bort från det jobbiga eller sådär, men det handlar om att han är större. Han är godare. Han är bättre och han kommer att leda dig genom allt det här. I Jesu namn. Och så vill jag be Mikael här. Vill ni be för min mamma som är inlagd på sjukhuset? Hon har rosfeber och sår på benen. Och hon har också haft en operation efter en fotled fraktur. Så hon har fått förmodligen rosfeber efter det här. Och vill ni be för mig också? Jag vill bli mer använd av Jesus och få klarhet. Och använd i gåvorna. Det här var många bönämnen. Känner igen det här, för att vi använder gåvorna, bara ta emot just nu. Vi ska också be för den här mamman som är på sjukhus efter rosfeber och sår på benen. Tack Herre för läkedom just nu, Fader. Tack Herre för att du kommer rakt in i den här situationen. Och att hon ska få se ett fysiskt mirakel ske framför hennes ögon, Fader. Jag tackar dig just nu i Jesu namn för att all sjukdom får lämna omedelbart, Fader. Tackar dig för ditt läkande, Herre. Din läkande kraft, Fader. Tack Jesus för vad du gör just nu, Herre. Tack Fader. Och just om det här med de andliga gåvorna så fick jag jag blev påmind nu om ett samtal jag hade med en vän ifrån Kanada som berättade för mig om en uppenbarelse som hon själv hade fått där hon förstod att det inte är hon själv som är det stilla och stormen runt henne är problemen, utan det är tvärtom. Det är hon som är problemen för problemen. Hon är stormen för problemen, va? Så det är hon som är stormen. I de andliga gåvorna så är det hon som blir stormen. Och problemen får stå still och lyda stormens kraft, va? Stormens framryckande. Och det är det som är att gå in i de andliga gåvorna. Det är där du hamnar i funktion och du blir ett problem för problemen. Va? Du blir ett problem för sjukdomen. Du blir ett problem för depression. Du blir problem för mörkret. Jag såg en bild av att du som upplever att du har gått igenom ett mörker nu, att du ska få glädjens olja över ditt liv och du ska dansa igenom dalen, därför att du vet vem du är. Du vet vem du går bredvid. Hör du vad jag säger? Du går bredvid Jesus själv. Du ska dansa igenom dalen. Du ska dansa igenom det absolut mörkaste, därför att när ljuset strålar på det mörka, det är då det mörka blir till ljus och det blir ett vittnesbörd som vittnar om Guds rike och de andliga gåvorna som du ska fånga upp ikväll rakt igenom tv-skärmen. Det är de andliga vapnena som du ska bli utrustad med och du ska bli stormen. Så Fader, jag tackar dig just nu, Herre. Just nu, Fader, för att du kommer med din heliga ande och uppenbarar för den här personen, för de här personerna, om vilka vapen de har och vilka vapen de ska använda, i vilka gåvor de ska vandra i, Fader. Jag tackar dig, Herre, för glädjens olja just nu, Fader, just nu över deras liv. Jag tackar dig för att de ska förstå att de är stormen. De är inte bundna av stormen. De är inte beroende av hur den här stormen blåser in över dem. För det är de själva som är stormen, Fader. Jag tackar dig, Herre, för att de får förstå det just nu. Och får möta din andes kraft just nu, Herre.
Halleluja. Just nu, Herre. Amen, amen, amen. Wow. Gud är här så starkt, hörrni. Vi ska kolla på några vittnesbörd här, lite undervisning. Men var kvar, var kvar. Vi ska be och vi kommer be här under tiden. Så kolla på det här just nu bara. Prosit! Perfekt att hålla den där. Vi är alldeles strax tillbaka. Vi ska be, vi har fler böneämnen. Så bara ta en kort break. Vi var kvar i Herrens närvaro och vi ber. Vi kommer be för dig. Men kolla på det här just nu så vi är strax tillbaka. Vi har precis avslutat en Love Revival livesändning härifrån västkusten i Sverige, och den sändningen har ju gått ut här på TV Vision Sverige, men också på vår Facebook-sida, Love Revival TV:s Facebook-sida. Och vittnesbörden har varit så många ikväll om att människor upplever Guds närhet, Guds kärlek, Guds kraft. Och för dig som kanske inte har varit med någon av de här kvällarna, så vill jag förklara att hans närvaro är så påtaglig och människor upplever hans kraft i sina hem. Människor skrattar av glädje till att människor upplever hans närvaro i sina hem. Människor känner frid, människor känner värme, det tinglar i deras kroppar. Den helige ande gör sig själv känd. Och det är så fantastiskt. Så var med oss. Vi sänder live varje söndag klockan 21.00. Ofta här på TV Vision Sverige, men alltid på Love Revival TV på Facebook. Gud välsigne dig. Så jag vill bara kort rikta mig till dig som tittar just nu.
och som tycker om det här programmet och uppmuntrar dig till att bli en partner med Vision Sverige. Vi har fyllt 4 år precis, vi är en ung kanal, vi har knappt börjat. Vi har kommit långt, men vi har en lång väg kvar med det som vi drömmer om, det som Gud har talat om och det som vi vill se. Och idag har vi 70 partners. Och vi ber om till Herren att vi under de här 2 veckorna så här i mars, det som är kvar, ska få se 100 nya partners. Alltså att vi ska gå från 70 till 170 partners. Och partner, det är en som står med oss i bön, också en som finns med och ger ekonomiskt ett stöd. Ungefär som ett abonnemang. Det finns sånt som kostar i samhället, som vi äter lunch för en 60 kronor. Det är väldigt billigt idag i vårt samhälle. 100-130 kronor kan det kosta i Stockholm i alla fall. Kan man ta en lunch och ge av det till Vision Sverige varje månad? En kopp kaffe kan kosta 30 kronor. Kan man ge 2 koppar kaffe kanske till Vision Sverige och stötta den här kanalen? Hoppa fallskärm, min livsupplevelse, kostar ett par tusen tror jag. Det är en sån här livsupplevelse, eller hur? Eller hoppa bungee jump, kostar också en del pengar. Man ger bort presenter som är upplevelser idag. Men du, evangelium är gratis. Men det får bäras ut genom ekonomi faktiskt. Som inte folk går ut på gatan, det som också sker. Men vi tror på TV och här kan du ge in, inte för bara en bungee jump upplevelse eller en kaffe eller en biobiljett eller någonting som är kortvarigt, men här kan du få ge in till någonting där du sår in i himlen, någonting som består i evighet och ger liv och liv i överflöd. Det är pengar som du ger in som faktiskt förvandlas till guld i himlen. För här predikas evangelium på svenska, på arabiska, på farsi. Vi når ut till mellan 10 000 och 50 000 människor på Facebook varje vecka. Vi når ut till 1,4 miljoner hushåll i Sverige. Och det, jag har också hört siffror på 1,8 miljoner, så att det är Skandinavien i så fall. Vi når ut och vi ska nå ännu längre. Så vill du vara en partner, så vill jag verkligen uppmuntra dig att vara med. Tycker du om den här kanalen? Om du gillar vad du ser, inte för att min nuna, för jag har inga hår kvar på mitt huvud. Men förhoppningsvis så lyfter vi fram Jesus. Annars vill jag bara gå hem. Det är min bön varje dag. Det måste vara Jesus. Och det är det som vi brinner för. Och vill du vara med och stötta oss i det, att nå ut med Jesus till det här landet, då vill jag uppmuntra dig till att bli en partner, och bli en partner idag. Om vi ska få in 100 partners den här veckan, då behöver vi ha 10 stycken, eller de här 2 veckorna, då behöver vi 10 stycken per dag som vi sänder här, Sverige Live. Vi kommer sända 10 dagar nu, 5 dagar i veckan, de här 2 veckorna. Vill du bli en av dem? Partnerserna. Och våra behov, om man talar det, för att vara väldigt öppen, så skulle vi behöva 1 000, 2 000, egentligen 3 000 och 4 000, men om vi säger 2 000 som en start i alla fall, där det kan börja rulla ordentligt. 2 000 partners, det skulle vara jättebra om vi kan få in det. Så vi tar små steg framåt. Jag tror att det är möjligt i Sverige. Det är det som vi skulle behöva ha som behov varje månad då. Och då är det partner som kanske ger en 100 kronor, 50 kronor, någon ger 20, någon ger 200 kronor, någon ger 300 kronor. Vi ger alla olika efter våra behov vad vi kan, men varje krona räknas. Och det handlar inte bara om ekonomin, men det handlar om stödet i bön. Att vi står tillsammans och bygger med en bredd, vi står armkrok. Och jag tror att det är möjligt i Sverige. Vision Sverige idag bärs av Vision Norge, som är moderkanalen. Och det vet kanske många redan att det är så. Och det är för att Johan Hanvold, som är grundare av både Vision Norge och Vision Sverige, fick ett ord om att öppna fönstret och skjuta en pil mot öst.
Och det fick han för flera år sedan och det tog sedan formen i den här kanalen. Och så på det ordet så går vi och står vi och vill se ännu mer ske. Men idag bärs det av Vision Norge, det bärs alltså av norrmän, norska partners som är med och sår in i den här kanalen för att en del av Vision Norges ekonomi går in som ett missionsprojekt. Och i Norge så är de 4,5 miljoner invånare, mindre än Sverige såklart. Vision Norge, som inte är enda kristna kanalen i Norge, men de har i Norge 10 000 partners. Och på sikt så kan inte vi bara vara en kanal som bara bärs av norrmännen. Det är oetiskt mellan nationerna för den delen. Och vi vill nå längre än så. Vision Norge och Vision Sverige vill nå ännu längre. Vi har vision för Europa. Vi får se vad Gud leder. Men så att vi behöver ta ett steg i Sverige också. Att vi är med som svenskar och bär den här kanalen. Så vill du vara med? Idag ser det ut så här. Kan vi få börja bygga upp en partnerbas, en familj, en Vision Sverige-familj här i Sverige. Och som sagt, i Norge är de 10 000 partners som står tillsammans. De står in i Sverige. Så du kan se på det här idag. Det beror på att det finns en människa som är som du, som sitter i Norge och har gett in en gåva troget. Vill du välsigna tillbaka? Vill du vara med och börja bära? Vara med ett bärarlag? Och som sagt, vi behöver ha 2000 idag. Vi vill ta över kanalen. Norge vill ge kanalen till Sverige. Går det? Är det möjligt? Det är upp till dig och det är upp till Jesus. Jag ber att Herren ska väcka partners. Att han ska liksom röra upp i människors hjärtan att bli partners. Och då är det inte i egen kraft, utan då är det bara för att Gud välsignat han ger. Han väcker en passion och kärlek. Och jag vill sträcka mig ut till dig. Är du en av dem som känner att wow, det här är viktigt. Jag blir berörd av det här och jag vill se andra bli berörda. Jag ser hur evangelium predikas. Jag tror att Gud vill använda TV. Vill du vara en av dem som var med och stötta oss och bli en partner i så fall? Och du är så varmt välkommen in i Vision Sverige-familjen. Och vi tar ingenting för givet. Vi vill förvalta varenda pund väl. Och bet också att du ska få göra det. Och till alla er som redan är partners, de här 70 som redan finns idag, som jag hoppas ska få bli 170 när mars är slut. Tack så otroligt mycket, ni är så värdefulla för oss och vi är så uppmuntrade av er. Och vi tar ingenting för givet. Tack för din gåva och Gud välsigne dig. Hej vänner! Sitter här i Love Revival Live-studion och vill bara snabbt berätta för dig om fantastiska mirakler som Gud gör. En mamma hörde av sig för ett tag sedan och berättade om att hennes son hade blivit helad på en av livesändningarna. Och hon skriver så här till mig: Min son Anton är fullständigt helad i sin axel. Han har uppsökt pingkyrkan igår och var med och krattade löv i och på kyrkans tomt. Ingen smärta, bara glädje. 8 års lidande slut. Tack Jesus. Om inte det var nog att höra att 8 års av lidande var slut, så skriver mamman, när jag ställer någon fråga om vad det är som har hänt, så skriver hon så här. Hon svarar vid ett senare tillfälle och skriver så här: Guds frid, jag måste berätta för dig att Anton kollat sin axel hos en doktor. Han undrade hur Anton hade blivit frisk. All blodcirkulation var okej. Helt förundrad över styrkan i armen och hand. Färgen på huden är tillbaka. Ingen nedsatt funktion i axeln. Han frågade Anton, vad har hänt? Och vad han hade gjort. Undersökningen för cirka 2 månader sedan föll ut att Antons axel var utdömd att bli frisk. Och så berättar Anton om att han
någon hade bett för honom på den här webbsändningen. Och läkaren utbrister och skriver: wow, detta är ett mirakel, sa doktorn. Visst är det fantastiskt när sjukvården kan bekräfta mirakler som Jesus gör. 8 år hade den här unge mannen lidit av en skada i axel och arm. Armen var utdömd att fungera. Men så kommer Jesus och så gör han det som ingen läkare, ingen sjukvård kan göra. Och det är samma Jesus som vill röra vid dig som tittar på det här just nu. Och så ta emot hans kraft där du sitter, där du står. Ta emot hans kraft. Låt honom göra mirakler för dig ikväll eller den här dagen när du tittar. I Jesu namn. Amen. Då sitter vi här i studion igen och så tacksam till Gud som gjort så otroligt mycket. Jag har Robin och Mikael med mig, kämpar, älskade vänner. Gud har varit så god och han har gjort så mycket. Vi har bett, ni har bett, ni har kämpat. Och jag måste bara skriva, alltså, har ni läst det här som har kommit in? Här är jag som skriver, rätt i hjärtat, det känns inuti som en storm på ett bra sätt och verkar det som här. Så att Gud bara berör, samma person säger, så jag skakar just nu i Guds kraft. Mm. Så när vi ber så händer någonting och människor blir berörda. Wow. Mm. Så mäktigt, och du kan bli berörd där hemma med vän. Och vi ska be lite kort till innan den här kvällen är slut, som den snart är. Men tack att ni har varit med, grabbar. Tack så mycket att vi får komma. Ja, alltid välkommen tillbaka, alltså, halleluja. Vi ska bara ta och be några sista bönämnen. Har du Bibeln högst och huggar också, eller? Ja, alltid. Ta ett ord här så ska vi läsa upp ett ord. Men vi tar och ber en sista stund tillsammans. Robin ska läsa ett bibelord här. Och sen så ska vi be. Och vi kommer inte hinna med alla bönämnen. Vi kommer ta dem imorgon och köra på. Och du kan skicka in sms också efteråt. Mm. Och du kan också ringa in på när du sänder live här, men också 9-3 på dagarna, på vardagar, kan du ringa in till Vision Sverige. Så gör det verkligen. Men vad har du för ord, Robin? Jag bara kom att tänka på det här som står i Isaiah 45. Mm. Eller det står på flera ställen faktiskt i Isaiah, men det står vem han är. Och jag tänkte bara att det kan hjälpa någon som befinner sig i någon situation kanske, att få höra det här. Så, står det 45 vers 11, så står det: så säger Herren, Israels helige och skapare, fråga mig om det som ska komma. Låt mig ha omsorg om mina söner och mina händers verk. Wow. Det är jag som har gjort jorden och skapat människorna på den. Det är jag som har spänt ut himlen med mina händer och gett befallning till hela dess här. Och om det är någon där hemma som behöver höra det där, att han ber dig att låta han få ha omsorg om dig. Det är väldigt häftigt faktiskt. Att låt mig ha omsorg om mina söner och döttrar, såklart. Om mina händers verk. Verket alla skapare. Fråga honom om det som ska komma. Och du ska se, om du frågar honom om ett löfte, om ett bönämne som du har, fråga honom om att det ska komma. För han säger att det Herren har sagt kommer förr eller senare gå i fullbordan. Och det bara bekräftar det här. Så det kan vi ta med oss nu. Ja, vi har typ 2 minuter kvar att be här. Så vi får be väldigt snabbt. Och vi kommer be mer för allt som kommer in sen. Men vi bara har en som skrev in här. Jani. Och sitter du hemma och hör fortfarande Jani? Kanske i köket, så ropar på dig. Jani, kom här. Vi ska be för Jani. Och ett underbart bönämne som kommit in här. Och jag vill också be det för dig som inte heter Jani, men som också känner för det här. Underbart bönämne. Kolla på det här. Be att, för att jag vill upptäcka syner och drömmar. Amen. Och sen också vad jag för kallelse i mitt liv. Så syner och drömmar. Och sen också kallelse. Jag bara ber just nu, där du är, om du känner det. Ta först kallelse. Att Herren ska
ge dig ett kall. Om du känner att du vill ha en kall i ditt liv, du undrar vad ditt kall är, så be att Herren börjar tala till dig. Mm. Och han kommer att göra det. Och han sätter dig fri. Han sätter dig fri. Du får vara fri också, Jesus. Vet du om det? Han älskar dig. Han älskar vem du är, vad du gör. Mm. Du bara ber om frihet i ditt liv och att du ska få höra Herrens ledning och känna frid. Halleluja. Och vart den går fram så predika Guds ord. Mm. Vittna om hur underbar Jesus är. Be för sjuka. Väck upp döda. Mm. Och lys Jesus. Sen får du göra nästan vad du vill. Så länge du lyser av Jesus. Du kan göra vad du vill. Han är så underbar. Så jag ber för dig som behöver ett kall just nu. Att han skulle tala till dig. Att han skulle upprätta dig ifall du känner att det är osäkert. Mm. Jag ber att han bara börjar tala. Viska. Tala tydligt. Be om tilltal på olika sätt. Mm. Så jag också får komma inifrån när det gäller kall. I Jesu namn och favör. Mm. Och för dig som vill få syner och drömmar och visioner, så bara lägg din hand på ditt huvud eller på ditt hjärta. Mm, tack för det. Jag ber för dig. Och bara säg först, Herre, jag vill ha syner, drömmar och visioner. Lägg din hand på ditt hjärta eller på ditt huvud och säg det. Jag vill ha det. Herre, jag vill ha syner, drömmar och visioner. Mm. Ropa ut till Herren just nu. Och han älskar dig som han vill tala. Och så bara be med, så lägger händerna på ditt huvud, på ditt hjärta eller på dina ögon. Så där. Men lägg händerna på dig själv. Och bara be att du ska få syner, drömmar och visioner, att Herren börjar tala. Varför löser det? Det är Joel 2, det är ett löfte, det kommer komma till dig. I Jesu namn, förlöser det, öppnar upp för dig att höra mer. Tack Jesus, vi älskar dig. Tack för att du talar idag. Du talar idag Jesus. Jag ber att du uppenbara hur du talar för mina vänner där hemma. Just nu i Jesu namn. Be också mod och visdom att tolka och förstå. Du ska få höra din röst, du uttyder, det du uttyder. För all uttydning av drömmar tillhör Herren. Mm. Ber om det i Jesu namn, att du ska få det. Och börja skriva ner, förvalta det lilla. Och får man en liten dröm, skriv ner den och be över den. Herre, var det från dig? Sen kommer vi börja tala mer och mer. I Jesu namn. Mm. Amen. Amen. Vi hinner inte mycket mer nu. Verkligen. Men hörru, Gud är så god. Mm. Så tack att ni har varit med. Tack. Halleluja. Och ni välkomna tillbaka. Mm. Mikael och Robin. Tack för det som ni delat. Mm. Och gul synar. Mm. Verkligen. Tack. Detsamma. Och tack att du varit med också här ikväll. Gud är så god. Och jag ber att du ska få en fantastisk nattsömn. Hörrni, vi ses imorgon igen. Vi sänder Sverige live nu. Vi kommer ha fantastiska gäster. Mycket som är spännande. Vi kommer be. Vi har mycket som är kvar som vi måste be om. Här har jag 21 bönämnen kvar. Vi ska be för det. Du kan skicka in också på sms. Du kan ringa in på dagarna och på kvällarna. Gud välsigne dig. Och ha en fantastisk god natt. Vi ses imorgon igen.